place and anywhere that I would rather be. 3 birds of a feather. I just hope you enjoy our company. Okej, hej och varmt välkomna till den här dagen. Vi är så glada över att ni är här och att vi kan samlas i den här fantastiska byggnaden för att tillsammans skissa fram idéer och tankar om hur universitetet kan värna, eller borde kunna kanske bättre värna ett demokratiskt samhälle. Mitt namn är Anna Jonsson och tillsammans med Jimmy Kristensson, vice rektor här vid Lunds universitet, så har vi valt att bjuda in brett och öppna upp för det här samtalet för hur vi ser på forskningskommunikation. Och det kan man kanske tycka så att det är en inom akademisk angelägenhet, men det tycker inte vi. Utan vi menar på att vi behöver öppna upp för det här samtalet och på något sätt förhålla oss till och fundera på vad innebär det att allt fler aktörer med olika kunskapsanspråk vill göra, dra uppmärksamhet och på något sätt konkurrerar om allmänhetens uppmärksamhet. Och vi gör det för att vi sitter inte på alla svaren själva, utan vi tror att vi behöver söka nya samarbete och fundera på alternativa vägar både in och ut ur akademin. Och vi gör det för att på något sätt stå upp i den här kampen om kunskap och kampen om uppmärksamhet och för att vi ska föra det här samtalet tillsammans. Och som sagt inte isolerat inom akademin. Jag har lite anteckningar här för att det är väldigt mycket att fundera på här inför den här dagen. Men jag hoppas att det går bra. Vi gör den här dagen också för att just nu så pågår det flera intressanta initiativ. Både inom akademin, det nystartade institutet INSPA, Louise Bringselius som är ledare för det, är ett sådant initiativ. Vi ser att allt fler forskare försöker söka nya sätt att nå ut med forskning genom att skriva annorlunda, hitta andra arenor för att föra ut sin forskning. Men vi ser det också utanför akademin där allt fler, vi ser det i poddar, tv-produktioner, fler och fler journalister väver in forskning i sina nyhetsartiklar och även i böcker när man skriver sakprosa och så vidare. Och vi ser också det i någon slags gränslandet mellan akademi och praktik och även i liksom mötet mellan konst och vetenskap, vilket är också en anledning till varför vi är det här fantastiska lokalen på Skissernas museum. Det här gränsarbetet eller det här intresset för mötet mellan konst och vetenskap, det är också ett uttryck för att vi försöker nå mer det känslostyrda lärandet. För att vi ska kunna, allt det här vi skriver om, allt det här vi kan, att det ska också liksom leda till handling, att det inte bara fastnar i ord. Och det är också ett anledning till varför jag står här, det är för att jag också själv har engagerat mig i det mötet och nu senast i mötet med seriekonst där vi har försökt liksom förenkla forskningen utan att förminska den. Och i det arbetet så har det också kommit nya idéer och insikter om vad forskningskommunikation är. Alltså vad menar vi med det? Och någonstans insikten om att vi behöver hitta nya kanaler, nya plattformar, men också erkänna de andra plattformar som är utanför akademin. Och att vi behöver bredda synen på forskningskommunikation. Att det är inte bara forskare som kommunicerar utan det är många andra aktörer. Och en viktig lärdom i det är väl, och återigen varför vi vill ha det här öppna samtalet, det är just i mötet med andra som de här nya idéerna och den här nya kunskapen uppstår. Så därför är vi superglada för att ni är här, och vi som är här i den här salen, vi representerar inte bara olika sektorer i samhället. Vi representerar också olika lärosäten i Sverige, olika fakulteter. Vi har journalister här, vi har kulturarbetare, vi har arkitekter. Vi har personer som jobbar med HR, kommunikation, både inom och utanför akademin. Vi har studenter, vi har doktorander. Vi har representanter för myndigheter. Några är på väg in på grund av den här olyckan mellan Malmö och Lund. Men de kommer. Myndigheter, kommuner, näringsliv. Här finns också föräldrar, vänner och släkt.
Och sen så finns det också flera av er som har burit det här samhället länge. Glada pensionärer som fortsätter att engagera sig för samhällets utveckling. Så varmt välkomna alla. Och varmt välkomna också ni som då kommer att titta på det här senare på SVT Forum eller på Lunds universitets YouTube-kanal. Och det har vi ordnat att det blir en sån här inspelning så att man kan se i efterhand, för att intresset för den här dagen har varit enormt, och det har också varit väldigt roligt att se att det är en fråga som engagerar många. Sen kan inte alla vara här idag och vi får heller inte plats med alla. Bara kort för att rama in den här dagen då, innan vi släpper lös de här fantastiska panelerna som alla har tackat ja till att vara med här idag. Så förutom att frågan om forskningskommunikation har liksom seglat upp på inte minst den forskningspolitiska dagordningen till följd av kris och komplexa samhällsproblem, så är det också en angelägen fråga på grund av ökad populism, faktaresistens och så vidare. Som jag inleder, hur kan universitetet värna demokratin? Demokratiska samhällen, de vilar på vetenskap, vetenskapligt grundad kunskap. Men då behöver vi också fundera på hur vi bättre når ut, inte bara till våra politiker utan också de som väljer fram våra politiker. Så att liksom vi kan bygga samhällen på kunskap och inte okunskap, och på vetenskap och inte pseudovetenskap. Vi vill att hela samhället ska engagera sig i detta. Det är också en angelägen fråga för de som både förespråkar och efterfrågar samverkan. Så några av er här är särskilt intresserade av den frågan. Samverkan mellan akademi och praktik, de har pratat väldigt mycket om i den forskningspolitiska diskussionen de senaste 5 åren. Nu går det kanske mer över till frågan om forskningskommunikation. Men likväl, för att man ska kunna samverka så behöver man också kommunicera den forskningen för att vi ska skapa förutsättningar för den där samverkan. Och viktigt att komma ihåg, och det kommer vi återkomma till i någon av panelerna, det är också att i ett digitalt medielandskap som vi nu befinner oss i, så är det också väldigt lätt för många aktörer att liksom nystla sig in på den här banan, och där det kanske blir lite svårare för den breda allmänheten att sortera bland den här kunskapen, tyckande, åsikterna och så vidare. Och någonstans så är det ju det som är grunden till ett demokratiskt liksom, samhälle, det här samtalet, och man ska ha åsikter och tankar och sådär. Men hur sorterar man bland detta? Och någonstans bör man också ställa sig inom akademin då frågan, vad är det som når fram? Vem lyssnas till? Vilka forskare lyssnas till? Och av vilka anledningar? Och det är ju några av de här frågorna som vi kommer att diskutera. Och det är också då en fråga som på något sätt berör samhällets kunskapsförsörjning. Bakgrunden, bara kort då, till den här dagen, det är att, och som finansierar hela den här tillställningen, det är ett internt arbete som heter HR Excellence och som jag har varit involverad i. Och lite för sällan så uppmärksammas de här interna projekten. Men det här projektet är till för att samla greppet om vad forskningskommunikation handlar om på Lunds universitet. Vad har vi för stöd för det? Men också någonstans stärka medarbetare i detta arbete och därmed deras utveckling och i förlängning organisationens utveckling. Och det finns en poäng av att liksom betona det, för att allt det arbetet bakom måste också synliggöras för att vi tillsammans ska stå upp i den här kampen mot kunskap. Det går också hand i hand med ett projekt och som är anledningen varför jag drogs in i det där interna projektet som är ett resultat av att Vetenskapsrådet och Örebro universitet har initierat en expertgrupp för forskningskommunikation och hur vi kan stärka liksom, doktorandernas arbete i att kommunicera forskning. Och liksom, i det samtalet, precis som här idag, så bygger det då på forskning om forskningskommunikation, men också ett samtal vad vi kan lära av varandra och hur vi kan hitta liksom, en större och bredare förståelse för detta. Så i alla de initiativen som jag nämnde så är det ju att det pågår en massa initiativ, men vi behöver också få skapa en förståelse för vad det faktiskt innebär, hur vi ska förhålla oss till det där. Och hur vi ser på skillnad mellan kunskap, vetenskap och åsikter och tyckande och tänkande och så vidare. Att vi är här idag, det är också tack vare
kan ni byta bild? Precis. Tack vare ett arbete av väldigt många personer. Och jag hinner inte nämna alla här, men jag vill särskilt rikta ett stort tack till Sara Norin och Brita Larsson som är de i det här projektet som har hållit både i budget och i rätt kanaler. Så att vi har lyckats hålla ihop den här dagen och som har på något sätt säkerställt att vi faktiskt kan vara här. Jag vill också tacka Jimmy Kristensson som verkligen visar prov på sin titel som vice rektor för mod, kommunikation och courage. Som verkligen har låtit mig få härja fritt i den här designen av den här dagen och låtit mig få bjuda in brett och fritt och hur jag har velat. Så tusen tack till det och för att du nappade på vår idé och stöttat det från första dag. Jag vill också tacka Andreas Lindberg och Mattias Nordström som har hållit i det praktiska kring anmälningar och hemsida. Det är många detaljer. Tack till Richie Gray med de här eminenta kollegorna som sitter där och sköter all teknik. Det är absolut inte jag som sköter tekniken. Och sen vill jag tacka, vet jag inte om det är här, Anna Larsson som har fixat med allt det praktiska kring resor och så vidare. I onsdags kväll fick jag en halv hjärtinfarkt, men här finns en kardiolog här i publiken så att det var ju skönt när SJ valde att ställa in alla resor, men det löste sig så att 10 av 15 är här trots allt, så det är skönt. Och så vill jag tacka då Axel Breschensbauer som är den här seriekonstnären som jag samarbetar med och som faktiskt är den som har gjort den här fina inbjudan till dagen och också gjort den här som blir någon slags logga för dagen och är då en slags tolkning av mina många idéer kring vad den här dagen ska handla om. Så det. Och kort innan jag sen släpper fram Lars, bara kort lite om programmet och lite detaljer. Det är 3 paneler, det är rast och ingen ro, höll jag på att säga, eller vad det heter. Men det är intensivt program. Det kommer att vara en kort kvarts paus efter den första panelen. Och då har jag vaknat mitt i natten och tänkt att det här kommer att ta tid så vi måste ha en fika som går snabbt att förtära. Så det blir en smoothie och en frukt. Och den tar man förslagsvis efter man har gjort ett toalettbesök om man behöver det. Och sen kan man ta med sig den till stolen och så kan man fortsätta förtära det. På er stol finns det också program och en liten lapp med medskick och medtag. Och jag visste inte om det finns ett ord som heter medtag, men det har jag nu konstruerat i alla fall. Men där tänkte jag att man kan ta med sig idéer hem, då river man av den lilla talongen och om man skickar med någon tanke till oss så lämnar man den delen av det där pappret och så samlar vi in dem. Och det går ju också bra att mejla oss om man vill hellre vara digital. Där fanns också en liten karamell. Och om man inte redan ätit upp den så är tanken att man ska ta den mellan panel 2 och 3. Om man känner att sockernivån börjar liksom sjunka. Och jag har lite extra om man redan har tagit den. Men den som spar den har. Så är det. Och sen kort vill jag också bara säga, för nu går tiden och vi har så mycket att säga. Alla panelister har fått den här lilla tygpåsen och i den tygpåsen så finns det ett antal böcker. Mest bara för att det ska se ut som att ni ska få någonting. Och det är ju 2 av dem är mina egna böcker. Så att, och en av dem har Macadam förlag försett oss med. Och det är en bok som skulle presenteras och delas ut i samband med Vetenskapssocietetens 100-årsjubileum. Men det blev ju inställt på grund av pandemin. Så då tänkte jag att nu delar vi ut den istället. Så att, tack till Macadam. Och med det vill jag sagt då att några av er har säkert de här böckerna. Så att i det efterföljande pratet efter alla paneler, gå gärna fram och prata med oss. Och så kan man gärna dela med sig om man har överflöd i böcker. Till exempel har jag alla 3 så man kan prata med mig om inte annat. Så det var detaljerna. Och nu äntligen ska jag lämna över till Lars Mogensen som vi är så glada för att du är här. Du kan komma upp. Precis som panelisterna, det glömde jag säga, ni är noga utvalda. Ni representerar olika perspektiv, ni verkar på olika arenor. Men på något sätt bidrar ni med olika vägar ut och in ur akademin. Så ni är som sagt noga utvalt och det är liksom med kön och allting. Allting är tänkt på. Lars är också noga uttänkt. Dels uppskattar moderator vid Lunds universitet, fantastisk programledare för Filosofiska rummet, men också hedersdoktor här vid Lunds universitet. Och som har också en roll i att fylla vägar ut och in ur akademin. Och med det så lämnar jag över ordet till dig, Lars.
Tack så mycket, Anna. Berätta nu inte för era barn att ni käkar lördagsgodis på en onsdag, men det finns alltså extra hos Anna där. Sa Anna att det fanns en kardiolog i publiken? Ja, men det behöver inte peka ut, men alltså det pekar finger. Men det känns fint tycker jag ändå. Det hänger en hjärtstartare precis innanför dörren där ute också. Alltid ha en kardiolog med sig när man är många. Jag är inte skoja om det faktiskt. Jag har en kompis som lever idag. Han hade den turen att han spelade basket med ett gäng läkare. Ramlade ihop. Ung kille. De lyckades hålla liv i honom med hjälp av en sån där hjärtstartare under en halvtimme. Och mer än så. Han lever fortfarande. Så bra med en kardiolog. Finns det några forskare här idag? Alltså jag har haft på känn att forskarna är lite blyga och har svårt att komma ut ur sina liksom skrymslen. Det är väl därför kommunikatörerna finns kanske. Jag vet inte. Finns det några körsångare här? Bra, det kan också. Kardiologer och körsångare är alltid bra att ha med sig. Det blir trevligt. Vi ska prata om forskningskommunikation denna eftermiddag. Och jag tänker att hade man för några år sedan frågat människor i allmänhet vad är forskningskommunikation, så hade man fått ganska vaga svar. Men i och med pandemin så har ju människors intresse för och engagemang i forskning och vetenskap fått sig en skjuts. Och då blir det också intressant på vilket sätt som den här forskningen kommuniceras. Kanske bidrar även kriget i Ukraina och spänningarna i Europa till att fler börjar tänka på vad är egentligen sant, vad är falskt, vad kan man veta? Och vad betyder vetenskap och forskning för mig personligen? Allt ifrån munskydd, vaccin, yttrandefrihet, klimathot, krigshot. Och det hävdas ju i rubriken till just det här samtalet att forskningens kommunikation är en prioriterad fråga eller bör vara en prioriterad fråga. Och jag skulle vilja höra mer om hur den prioriteringen ser ut och varför den här kommunikationen bör prioriteras. Och det ska vi prata med den första panelen om den här eftermiddagen. Och den består av, jag ber er komma upp, Amina Mansour som är medicinreporter och kommentator på Expressen, utsedd till årets folkbildare och fick IVA-priset 2021, Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin för vetenskaplighet inom journalistik. Välkommen! Så här har vi Sara Arvidsson som är kommunikationschef på Örebro universitet. Tidigare jobbat på SVT, både med allt från barnprogram till Rapport och Aktuellt, både som strateg och som i ledningen där. Nyss hemkommen från en föreläsningstur i Rwanda som handlar om just forskningskommunikation. Till exempel, spännande. Jesper Olsson finns där. Litteraturvetare och mediehistoriker, professor vid Linköpings universitet, forskningsledare vid forskningshubben, jag tyckte det stod gubben men hubben står det. Forskningshubben Kompass. Och Anna-Maria Fleetwood, Vetenskapsrådet, en central person i de här frågorna, i de här sammanhangen. Tar du mittenplatsen där. Initiativtagare till konferensen Forum för forskningskommunikation. Har tillsammans med bland annat Sara lett expertgruppen för forskningskommunikation där också Jesper och Anna som inledde ingår. Sist men alls icke minst Jimmy Kristensson som är vicerektor för Lunds universitet och jobbar med de här frågorna. Hörni, nu är det som att alla vet vad forskningskommunikation är. Det är det vi ska prata om idag. Men jag tänkte börja basic, för jag misstänker att alla inte riktigt vet vad forskningskommunikation är eller att ni har olika åsikter om vad det kan vara. Vi börjar med Sara. Korta versionen. Vad är forskningskommunikation? Ja, alltså det är ju många saker. Men det grundar sig ju i tredje uppgiften kan man säga, som universiteten har. Som ni ju vet, säkert alla här. Vi har forskning, utbildning och samverkan, och i samverkansuppdraget ingår ju liksom tredje uppgiften att faktiskt nå ut till samhället som universitet eller högskola eller vad man nu är för organisation som bedriver forskning och utbildning. Så att forskningskommunikation handlar ju väldigt mycket om tredje uppgiften. Men sen är det ju också, och det är en demokratifråga, och som du sa, både du och Anna här i inledningen, att det är ju lite momentum nu, det är liksom nästan viktigare än någonsin känner man med
att nå ut med forskning när människor inte till exempel går och vaccinerar sig, för de lyssnar inte på forskare, de lyssnar på sina kompisar i olika bubblor som de är i sociala medier eller vad de är. Och sen är det ju också en positioneringsfråga. För Örebro universitet till exempel är ett litet ungt universitet bland 20 000 universitet i världen som ska konkurrera. Och vad är det som skapar kvalitet och bra rykte? Jo, det är ju forskning. Och når man då inte ut med den så syns man inte, och då är man inte relevant, och då får man inte studenter, och då får man inte forskningsmedel. Så det är liksom både en del av den klassiska gamla tredje uppgiften som de flesta forskare säger att de inte hinner med, men det är också positionering och lite branding, kan man säga. Ja, branding och det är alltihopa, skulle jag vilja säga. Amina då, hur definierar du forskningskommunikation från en journalistisk utgångspunkt? Från en journalists synpunkt så är det ju liksom, vi behöver berätta om saker som är viktiga för samhället. För att allmänheten behöver ju bli medvetna om de här sakerna, men också förstå vad forskning är och vad det betyder och vad som är god forskning och vad som är dålig forskning. Så att dels för att det finns nyheter i det, dels för att det är intressant, dels för att det finns, man kan lära folk saker, men också för att de då blir, alltså allmänheten eller läsarna eller lyssnarna eller tittarna blir mer pålästa och kan kräva saker av alltså politiker. Är kommunikationen länken mellan dig som journalist och forskaren som sitter där borta? Liksom? Ja, det skulle jag säga. Fast vi är väl också någon slags kommunikatörer på det sättet också. För vi rör oss, i alla fall vi vetenskapsjournalister, vi rör oss i liksom fältet mellan rena journalistiken, den nyhetsjournalistiken och forskningen. För att vi kan inte skriva helt som journalister, som allmänjournalister, för då blir det fel. Och skriver vi som forskare så brukar ju folk inte läsa så mycket. Så ni får uppfinna en egen genre där. Jimmy Kristensson då, från universitetet. Vad är forskningskommunikation? Ja, det kan ju vara många saker som vi redan har fått höra, men jag tänker att det stora syftet med forskningskommunikation är väl att vi ska visa den kunskap som vi tar fram här för olika grupper av människor. Och varför den kunskapen är viktig, men också kanske framförallt hur vi tar fram den kunskapen. Att vi inte bara sitter och tänker lite, utan att det finns en process bakom det. Men att på olika sätt visa den kunskapen vi tar fram, det skulle jag säga är forskningskommunikationens syfte. Inte bara resultatet, utan även liksom hur forskningen går till, metoder och så. Ja, och sen börjar man ju såklart paketera det utifrån vilket budskap vi vill få fram, vilken målgrupp som är aktuell och vilken kanal vi väljer och så. Så det måste ske på olika sätt och med olika syften också. Men i det stora hela så ska vi generera kunskap och den ska vi visa att vi genererar och att den är viktig. Anna-Maria Fleetwood på Vetenskapsrådet som har sysslat länge med det här. Hur lyder din definition? Jag skulle nog titta på det ur forskningsperspektivet eftersom det faktiskt är ett eget forskningsområde eller fält. Och där har man väl kunnat se en utveckling från någonting som mer var information till att mera medskapande och dialog och så. Att forskningskommunikation idag är mycket mera att involvera, engagera och faktiskt att medskapa tillsammans mellan medborgarna och med forskarsamhället. Men sen naturligtvis så finns det ju, de här tre behöver ju samarbeta. Man kan inte bara jobba med en sak, men det är definitivt har man sett en utveckling från det som brukar kallas för the deficit model, att det fanns för lite kunskap hos liksom samhällets eller invånare, och det var därför när kunskapen var så låg så var man tvungen som forskarsamhälle då, eller akademin, att kommunicera mycket mer för att få dem att agera ut efter det man kommunicerade. Och det har ju visat sig att det absolut inte stämmer. Så det är liksom det kunskapstörstande folket sitter och väntar på att vi ska berätta för dem hur det ligger till. Och sen så, men då måste vi ge mer och mer och mer. Och nu har man kunnat konstatera att det ger inte skillnaden, utan det är när människor känner sig involverade, engagerade. Men sen visst är det naturligtvis, det här med informationen är ju fortfarande kvar. Vi måste ha vetenskapsjournalister, vi måste skicka ut pressmeddelanden, vi måste skriva artiklar. Men jag tror att vi behöver titta mycket bredare på det idag. Jesper Olsson, det är massa olika saker här. Hur är det din? Jag stämmer förstås in med övriga talare här i synen på forskningskommunikation i hög grad, med att det är en otroligt väsentlig praktik i dagens samhälle där vi
där offentligheten har förvandlats så mycket under de senaste decennierna och där vi har en helt annan medieekologi, ett annat medielandskap än vi hade för bara 20-30 år sedan. För egen del så brukar jag vilja se på forskningskommunikation som del av en större process i samhället, en kunskapscirkulation som pågår ständigt i vårt samhälle. Och där forskningskommunikationen då befattar sig med en ytterst väsentlig delmängd i den här kunskapscirkulationen, nämligen den vetenskapligt framarbetade kunskapen. Och när det gäller hur vi ska skapa förståelse för den är extra väsentlig idag tror jag, på grund av många saker som föregående talare varit inne på redan. Men för att skapa förståelse för den och för att skapa förståelse för värdet av vetenskapligt framarbetad kunskap idag så tror jag att det är väldigt viktigt, som Jimmy var inne på, att också processen förmedlas. Att den åskådliggörs, att vi inte bara levererar ett budskap till en mottagare där ute, utan att vi också, som Anna-Maria också var inne på, att vi engagerar och involverar många. Att vi ser på kunskapscirkulation och kunskapsbildning och kunskapsdelning som en aktivitet med väldigt många aktörer. Alltså kunskapscirkulation, är det bara något hittepå? Vad betyder det egentligen? Ja, det är ju ett hittepå förstås. Men det handlar väl om att vi vill beteckna att kunskapsutbyte äger rum på så många nivåer. Det handlar inte bara om att ske från universitet till en mottagare där ute någonstans, utan det är något som löper genom samhället i stort hela tiden. Och vi har en rad olika kunskapsaktörer idag och kanske fler än någonsin idag, potentiella i alla fall med tanke på hur lätt det är att skaffa sig information om saker och så vidare idag, jämfört med för några decennier sedan. Och det är fler som gör anspråk på att besitta kunskap. Och hur hanterar vi de här frågorna då i ett sånt läge? Hur hanterar vi själva frågan om vad kunskap är idag till exempel? Det är en väsentlig fråga att ställa sig. Nej, men det är jätteintressant. Jag tänker just det där med processen. Alltså vi fokuserar så mycket på forskningsresultat och vad är nyheten och så här, om man ska ut i media med forskning. Men det här med processen har ju blivit så också ännu mer viktigt i pandemin, när man såg liksom att det kommer nya forskningsresultat hela tiden. Och folk tittar på Folkhälsomyndighetens presskonferenser varje dag och var är forskarna och vad händer liksom. Så att och då är det ju ännu viktigare att förklara forskningsprocessen för att det ska bli trovärdigt. För att, sen kan man ju inte alltid lita på forskning heller. Jag menar, men det är det bästa vi har so far liksom, om man ska se systematiskt hur man kan underbygga argument med vetenskapligt baserad kunskap. Men liksom, jag tycker det är så intressant det här med hur man beskriver forskningsprocessen och hur man kanske redan från långt ner i skolåldern behöver lära sig vad en forskare är och gör. Och det tycker jag vi är lite för dåliga på i Sverige. Liksom, det är för lite. Jag tror ju också att det har allmänheten blivit medveten om det. Vi vetenskapsjournalister brukar ibland presentera det som är, det är granskat, det är publicerat. Det kanske till och med har gått liksom lite processer efter det. Sen skriver vi om det. Under pandemin blev det väldigt mycket att det var liksom på en gång rakt ut och det ändrades hela tiden. Och då började man beskriva processen, men också hur starka belägg fanns det här, så man började förklara forskningen på ett annat sätt. Och det tror jag att liksom både myndigheter och journalister och forskare behöver bli bättre på. För det tror jag har varit väldigt förvirrande för många, för allmänheten under pandemin. Att varför säger de en sak nu när de sa en annan sak igår? Vad är det som har ändrats? Och att det har kommit mer kunskap eller någon viktig pusselbit har kommit till har man inte riktigt alltid förstått, för att man har inte förstått vad är processen. Men Klara, du kan förklara det som har den här bakgrunden som du har kunskapsmässigt, men klarar journalistkåren i allmänhet att reda ut de här sakerna, förstå processen? Alltså hur bra är journalisterna på att ta emot och förmedla och liksom granska forskningskommunikation? Jag tycker de behöver bli mycket bättre på det. För det finns en ganska stark auktoritetstro hos i alla fall allmänjournalister som jag har varit med om, att är det en professor som säger någonting, då är det sant. Det är liksom, spelar ingen roll vad personen säger. Och man tänker inte på att en professor kan ha egna åsikter och tankar och idéer och tolkningar, och att det liksom också att man har ett ganska smalt forskningsfält och att kanske personen uttalar sig långt utanför det. Så att där tror jag att många har blivit mer medvetna om det under pandemin, men det är också någonting som jag ganska mycket brinner för och vill jobba med. Anna-Maria, Anna-Maria. Nej, jag håller helt med. Vi brukar prata om ordet science literacy, eller vetenskaplig kunnighet. Alltså att hur metoden ser ut, hur samhällets medborgarna, hur mycket kunskap har man om processen eller metoden då. Och jag tror att det har blivit otroligt mycket viktigare på senare år att försöka förklara
vad som skiljer en åsikt eller falska profeter ifrån den vetenskapliga metoden. Och som Amina säger så är det ju ofta, nu på senare år så har det ju också varit så med pandemin och med nya kriget och vi har klimatkris och så vidare, att efterfrågan på forskningskommunikation har varit större än tillgången. Men var finns efterfrågan? Vem är det som skriker vi vill bli informerade? Ja, det är väl alltså samhället, forskarna. Det finns ju forskare under senare år som inte har gjort annat än att suttit och pratat med media. Va? Jag tror att vi kan... finns det någon som kan hålla med om det? Sara? Nej, men jag tror liksom också liksom som en nästa steg tror jag i Sverige och i världen överhuvudtaget att man behöver gå in mer i varandras världar, alltså det här med journalistiken och forskningen, att man journalister behöver och allmänheten behöver lära sig mer om forskningsprocessen, men också alltså kanske inte sådana som du kan det, men liksom, det är inte så många vetenskapsreportrar kvar i Sverige idag. Det var många fler när jag var på Rapport och Aktuellt. Alltså det har utarmats liksom, och medias kontrollfunktioner har utarmats så att, av den här utvecklingen. Så att jag tror att man behöver gå in mer i varandras världar och lära av varandra, och man behöver också gå in inom universiteten, behöver alltså de som sysslar med forskningskommunikation gå in och jobba mer med forskare och akademin. För det är mycket vi och dem i Sverige idag. Så jag tror att det är ett väldigt viktigt nästa steg. Vi spar den vi och dem-frågan, så Jesper. Jag har kommentarer också. Men jag tänkte säga att också att hela den här processen som vi pratar om, det här med digitaliseringen, och vi får en mer informationsspridning, ett informationsöverflöd och fler åsikter och fler perspektiv som konkurrerar med varandra och så vidare. Det gör någonting gott också. Jag menar, vi måste ju se det här som en demokratiseringsprocess också, att offentlighet, att medborgarna har mer tillgång till information också, men också därmed mer tillgång till desinformation. Så jag menar, så hela den här nya offentligheten och den digitala situationen har ju också väldigt många bra aspekter som vi kan börja nysta i sen, tycker jag, samtidigt också. Exakt hur man kan använda sig av den här situationen på ett produktivt sätt. Men det är också bra att medborgarna blir mer informerade. Men sen så handlar det just, och jag tror att just det är därför viktigt att peka på att vetenskaplig praktik är en praktik som bygger på hårt arbete, omsorg, metodiska överväganden och så vidare och så vidare. Så att återigen att den processen lyfts fram, att det är därför den är så otroligt viktig att man hela tiden beaktar eller försöker kommunicera den också. För er som följer detta via Sveriges Television eller webben så är detta alltså en sändning från Skissernas museum i Lund och ett seminarium som vi kallar för forskningskommunikation och kampen om kunskap, arrangerat av Lunds universitet. Vi pratar om det här med att forskningskommunikation måste prioriteras, men varför? Varför är det så viktigt, Sara? Nej, men alltså, annars är ju inte alltså sektorn relevant om man inte når ut med det man gör. Och jag som då kommer från medievärlden, så kom för 8 år sedan in i akademin, som är en oerhört spännande värld måste jag säga, men också väldigt komplex. Och jag blev ju helt chockad över hur många forskare som säger att varför ska vi nå ut? Och fortfarande idag. Sen är det oerhört många också som tycker att det är fantastiskt när vi kommer och kör medieträning eller kommunikationsträning, budskapsträning. Men det var lite chock för dig att komma in i den akademiska världen? Ja. Alltså rektorn kastade upp mig inför styrelsen och sa, varför är du här? Och då tänkte jag måste ju bidra med någonting. Så då startade vi ett medieträningsprogram för forskare. Och sen, det var också mitt sätt att lära känna akademin. Så det var fantastiskt att träffa alla dessa forskare i workshops. Och håret stod på ända efter 3 timmar och vi körde stenhårt med dem och sådär. Men de var glada och det var jättekul. Så att jag kände att det var kul, men det var också så här att ibland mötte vi att man får börja snacka om men ni är ju finansierade av statliga medel och det här tråkiga liksom. Varför ska vi göra det här och så? Men det var inte så ofta, men det händer. Och generellt så tycker jag liksom i universitetsledningar och annat att det kanske inte alltid är så prioriterat med kommunikation som jag tycker. Men där har vi ju en vicerektor här i Lund. Så här är ju högt betyg till Lund. Ja, tack. Ja, hon gav dig bollen, Jimmy. Jag bollar till dig. Frågan var om varför det här borde vara prioriterat. Ja, vi ta den. Som vi redan varit inne på, det är ju dels handlar det om att visa att vi finns och att människor får valuta för sina skattepengar eller vad det nu kan vara. Men det handlar ju framförallt också väldigt mycket om det här att visa vad vi kan bidra med. Att det vi gör här är viktigt. Det här med relevans är ju en jättesvår fråga, för det handlar ju inte om att allting ska vara nyttigt. Akademin bygger ju inte bara på nyttiga praktiska saker, utan kunskapen kan ha ett värde i sig. Men det handlar väl om att visa att det vi gör är viktigt. Så
ska vara en prioriterad fråga av den anledningen. Men det handlar också inte bara om att visa kanske all den forskning vi gör, för det är vi ganska bra på. Framförallt på ett universitet som Lund. Vi forskar hur mycket som helst. Det finns nästan ingenting vi inte forskar på eller utbildar i. Utan där handlar det om varför. Varför gör vi detta? Och den här dialogen med människor i samhället, där det är en jätteviktig fråga idag. Men hur bra är ni på det då? Sara pratar ju både från Örebro men kanske generellt också att universitetet är en ganska långsam skuta. Det tar tid att vrida om den. Det är väldigt tung och stor apparat. Den ska kanske vara långsam. Men hur bra är ni på att liksom kommunicera i det här snabbrörliga samhället? Jag tror inte man kan dra med ligan över hela fältet så där riktigt. Jag tror vi är bra på vissa grejer och vi kan bli bättre på andra. Jag tror att det finns, för att universitetet är ju människor på något sätt. Och också väldigt mycket individer. Och där finns det väldigt många olika behov. Jag tror att det finns många som förväntar sig att forskningskommunikation ska handla om att jag ska synas i pressmeddelanden eller i webbnotiser. Och det är ju en aspekt. Eller att jag ska, men det kanske handlar mycket mer om att hur kan jag ställa mig inför en publik och prata om det jag gör. Alltså det finns vissa saker som vi gör bra, det finns bra stöd, det finns saker och ting på plats. Sen så tror jag att vi kan bli snabbare. Vi kanske ibland, om jag ska vara lite så, man får hålla med mig eller inte, men vi kanske är lite gammelmediala sådär. Vi tänker, vad vill Sydsvenskan ha? Eller vad kommer in på svenskans kultursida? Vi glömmer liksom alla de som bloggar, poddar, skriver på Facebook. Kunskapen finns ju överallt och det kommuniceras ju hela tiden. Jag gillar ju liksom när forskare då är beredda på att svara på frågor från journalister och vill göra det. Men också att man liksom då förstår hur man ska prata med journalister och vad de behöver. För det går ju mycket snabbare då, det blir mycket bättre. Och så finns liksom, är det en medvetenhet hos forskarna så blir det inte bara samma som pratar hela tiden. För att journalister blir lite ibland så här, men den här personen brukar svara, den här personen säger alltid bra grejer och så pratar man om fast den kanske inte riktigt deras forskningsfält alltid. Och därför liksom, finns det forskare som då vet att det är viktigt med forskningskommunikation, inte bara till journalister såklart, men vet hur man ska prata och vet också hur man ska få fram sitt budskap, så är det ju bra för oss. Plus att svara på kritiska frågor också. En kort blick från Jimmy och sen Anna-Maria. Jag tänker att det är kommunicerande kärl. Ja, forskare måste veta hur man pratar med journalister, men journalister måste också veta hur man pratar med forskare. Så. Vi kanske ska prata mer om det, men medielogiken och forskningslogiken är ju olika. Så. Och det, kanske vi alla behöver förstå det på något vis. Jag brukar alltid lägga till en fråga. Vad säger den här studien inte? Ja, så att vilka frågor svarar den här studien inte på? Och sen så brukar jag också fråga, tycker jag att alla journalister borde ställa frågan, hur vet du det? Eller vilket är så här som har drivits en kampanj om. Men just den här, vad har du för belägg för det du säger? Det här åsikter eller tolkning eller det här, vad har du för underlag för det här? Men då är vi inne i det här vi och domet, som vi säger, forskarna här, journalisterna där och så de här kommunikatörerna som ska vara någon slags brygga men som kanske också pratar lite olika språk gentemot forskarna. Hur pass stort problem är det, de här olika sätten att betrakta världen eller förstå vad en artikel ska vara? Så, Anna-Maria? Jag tror att det är rätt stort. Och jag vill också säga då att det här initiativet, eftersom Vetenskapsrådet har ett nationellt uppdrag, ett regeringsuppdrag att samordna forskningskommunikation på nationell nivå, så tog vi det här initiativet tillsammans då med Örebro för att se om vi kunde få till alltså mer forskningskommunikation, kurser på doktorandutbildningen, för vi tror att det är bra att börja redan där och sen måste man naturligtvis genom hela sin akademiska karriär lära sig nya saker. Men det här var ju ett sätt för att verkligen träna forskare i allting från att reflektera över sin egen roll. Vad är det för värdefullt i det jag gör? Vilket värde har det? Liksom demokratifrågor och så. Men sen också naturligtvis ner till mer handfasta saker. Hur pratar jag? Vad ska jag tänka på när jag pratar med journalister och så? Ja. Och Sara, du jobbar ju konkret med detta i Örebro. Då. Vad är din erfarenhet av att försöka drilla doktorander tidigt i deras bana i kommunikation?
Ja, nej, men alltså vi gjorde ju en pilot nu på 7,5 högskolepoäng i höstas. Det var jätteintressant. Och min erfarenhet är att doktorander, det är lite svårt med doktorander för att de har ju inte färdiga forskningsresultat, utan många av dem fastnade väldigt mycket i problematiseringen. Alltså när de skulle testa skriva en debattartikel så skrev de om varför man bör forska i ämnet mer än om att skriva om sina resultat och sen argumentera en ståndpunkt utifrån sin forskning. Så att vi kände att men vi tror ändå, som Anna-Maria sa, att om man vill bli strukturellt bättre på forskningskommunikation i Sverige så behöver man börja tidigt i sin forskarutbildning och fatta att man ska titta på målgrupper tidigt, man måste rannsaka sig själv, vad är min röda tråd. Vi tror att forskningen faktiskt blir bättre av det också. Men sen vill jag också bara säga någonting om det här med kommunikatörernas roll. Alltså jag tror att vi måste vara mycket mer rådgivare idag än utförare. Alltså vi ska inte bara göra det som någon säger, gör en broschyr eller film, utan vi måste alla forskare är inte estradörer, alla vill inte stå i rapport och då måste man respektera det. Man måste lyssna in att det finns så många lösningar, men då måste vi vara rådgivare och verkligen coacha mer än att bara utföra massa pressmeddelanden. Ja, lite så. Det blir du inbjuden till det utav forskarna? Är ni kollegor, är ni jämbördiga, eller är du en administratör som ska utföra en tjänst? Ja, alltså nu när vi har gjort den här doktorandutbildningen tillsammans så lär man ju känna, alltså när vi bygger saker tillsammans med akademin, det är ju fantastiskt brobyggande ska jag säga. Och samtidigt så bjuder vi, alltså vi var ju lite kaxiga med den här mediauträningen. Vi bjöd ju in oss själva, men sen blev det så populärt så alla ställde sig i kö. Så att jag känner att man är en kollega. Men sen vet jag ju att det finns den här synen på närande och tärande och vi och dem som jag tycker är fullständigt idiotisk. Så att varför, alla behövs ju Men jag tycker att vi kommer ifrån det mer och mer. Och genom att vi har gått in och verkligen tränat forskare så vinner vi också trovärdighet som kommunikationsexperter. Jesper? Ja, från forskarhåll så tror jag att det är jätteviktigt att man inte bara att man har kurser i forskarkommunikation och så vidare, utan också att man från början på en forskarutbildning inser att kunskapsarbete eller kunskapsbildning också inbegriper kunskapsdelning på något sätt. Det finns ingen kunskap utan en mottagare. Och där kan man börja tänka på ett mer grundläggande sätt, kunskapsteoretiskt sätt nästan kring kunskap upp till forskningskommunikation. Sen tror jag, som Sara var inne på med arbetet med kursen i Örebro, att det är otroligt viktigt att skapa plattformar eller miljöer där kommunikatörer och forskare kan samarbeta mer långsiktigt, långvarigt helt enkelt. För annars kommer den här klyftan att återuppstå hela tiden, tror jag. Jag tänker på att man skapar redaktionella miljöer på universitet till exempel, där kommunikatörer och forskare kan samarbeta. Att man samarbetar. Vi har ett samarbete i Linköpings universitet till exempel kring en humanistdag som ska ordnas, och där sitter både professorer, doktorander, studenter och kommunikatörer och samarbetar och planerar det här. Och hur ska vi lägga upp det här arbetet? Och den typen av konkreta samarbeten tror jag är det som är allra mest förtroendeskapande, på samma sätt som en kurs kan vara, som Sara var inne på. Så jag tror att det är sånt som måste till helt enkelt. Men det är ju skillnad på forskning och forskning, tänker jag mig. Behöver all forskning kommuniceras ut? En del forskning är ju oerhört avancerad, men det handlar om att lägga till små saker till andra små saker i en lång bana. Och för den allmänna medborgaren blir det rätt obegripligt. Vad säger Sara? Nej, men alltså, allting kanske inte behöver ut i media eller så. Men jag ska citera Einstein då, som är en av världens bäst berömda forskare. Kanske lite jobbigt här för er att jag... Men det är han sa ju det att det som man inte kan förklara enkelt, det har man inte riktigt förstått. Och det är ju det att, alltså det är ju det här med svårigheten att skriva en kort text. Det är ju enormt mycket svårare att skriva kort och vara kortfattad än att vara lång, som man ofta är i forskning, med väldigt många ord. Så att men jag tror att allt forskning kanske inte behöver nå ut i alla kanaler, men att kunna konkretisera den och beskriva den för en 11-åring, det tror jag alla forskare behöver kunna göra. Till exempel. Ja, nej, jag tror inte heller kanske all forskning måste hela tiden kommuniceras på det sättet, men däremot tror jag all forskning är potentiellt intressant att sätta i rörelse, sprida i samhället på olika sätt och dela med andra medborgare. Däremot tror jag idag att det är en väsentlig aspekt att kunna på något sätt förmedla ett budskap, men jag tror också att det är lika viktigt idag mot bakgrund av att vi har en väldigt splittrad offentlighet, att vissa rör sig på sociala medier, vissa rör sig i gamla medier fortfarande och läser tidningar och så vidare, att vi arbetar på
med olika former, olika medier, olika skalor och olika nivåer. Alltså, så att forskningskommunikation kan vara liksom, jag pratar på det lokala antikvariatet, jag bygger en digital plattform som potentiellt kan nå jättemånga människor. Va? Och jag skriver artiklar på engelska men också på kultursidorna. Så att vi arbetar mångsidigt och på många skalor och nivåer. Det tror jag är allra viktigaste faktiskt. För det är också så att de här potentiella deltagarna i kunskapscirkulation eller mottagarna har olika resurser och olika bakgrunder. Så vi måste, och mer än någonsin idag tror jag, så därför måste vi arbeta på ett så mångfacetterat sätt. Som det är lika viktigt det tror jag som tanken att vi ska nå fram som ett budskap. Jag tänkte bara apropå det här med forskningskommunikation. Så journalister får ofta höra att vi är dåliga på att skriva om vetenskap. Och liksom så här, men många av felen kommer från pressmeddelanden som är överdrivna. Och det finns faktiskt studier som visar det till och med. Så att det liksom är att kommunikatörerna kanske blir för ivriga å ena sidan. Forskarna liksom kanske drar emot på andra sidan. Och sen så är journalisterna där. Så man behöver ha... Jag skulle säga att det är liksom, allting behöver inte kommuniceras heller till journalister. Utan precis som du säger Jesper så kan det vara på ett annat sätt. Man kommunicerar viss vetenskap eller vissa forskningsresultat. Men det behöver kanske inte vara i media. Men också just att när felen är mycket, att de kommer från förenklade pressmeddelanden. Så man ska inte förenkla för mycket heller. Så det är ju också någonting som vi journalister måste hantera. Att det liksom... Okej, jag hinner oftast, eller jag hinner läsa studien, men det gör ju kanske inte en allmän journalist. Nej. Och då ser ett pressmeddelande som då kommer. Så att universiteten och högskolan är jättebra att de jobbar med kommunikation, men liksom, det kan gå för långt också. Det måste ju störa förtroendet mellan kommunikatörerna och forskarna om sånt där händer. Det hoppas jag, men det vet jag inte. Sara, kommunikatörer som får lite flow och skriver för tuffa ingresser. Alltså, och det är jätteviktigt att ni är kritiska mot det. För att då, vi hamnar ju ofta i positioneringsfällan. Liksom, att vi ska lansera en strategisk satsning i universitetet som ska kommuniceras ut. Det är liksom ett inifrån ut-perspektiv som är helt ointressant för allmänheten och för journalister. Men då blir det liksom så att vi ska ju positionera så vi måste visa hur duktiga vi är nu. Va? Och då hamnar man ju som kommunikatör ofta i en fälla där. Därför att rektor eller vem det nu är pekar med hela handen. Och liksom, vi är inte några kritiska journalister, vi marknadsförare egentligen då, liksom, fast vi också vill få ut bra forskning. Så det där är jätteintressant. Men vi brukar fråga forskarna, vad blev du mest förvånad av i din forskning? Det brukar vara det som har nyhetsvärde och det som faktiskt människor vill läsa om. Och även i de här satsningarna försöker vi vända och vrida. Finns det några forskningsresultat i de här satsningarna? För det är ingen som bryr sig om att vi har en strategisk satsning. Men det är väldigt vanligt att det trycks på från ledningen på kommunikationsavdelningen. Hanna-Maria, vad är det som avgör? Vem eller vad avgör vilken forskning som blir synlig, tror du? Jag skulle säga att det är en mobilfri dag idag faktiskt. 1 juni är det mobilfria dagen. Ja. Jag tror att det fortfarande har med de stora medierna att göra faktiskt. Men också, och då menar jag de nya sociala medierna också, att det är där det liksom blir synligt och når de stora publikerna också. Men jag ville bara kort återknyta till det Jesper sa, därför att jag tror också det här att hitta plattformar och det här samarbetet, för någonstans är det ju en värdegrundsfråga att man faktiskt respekterar varandras kompetenser och varandras roller i forskningskommunikationen. Och jag tror att enda sättet egentligen att överbrygga det är ju att träffas, att jobba ihop. Så jag tror att det är väldigt viktigt att liksom samarbeta mera och respektera att kommunikationsexperter har en kompetens och forskaren har en kompetens, men tillsammans kan man göra underverk. Så det är lite grann en värdegrundsfråga också, att respektera varandra. Vad säger du om det, Jimmy Kristensson på universitetet här, att den här liksom relationen mellan kommunikatörerna och forskarna, jag har hört det från när jag pratar med kommunikatörer, att ibland är det en rätt svår sits, man sitter liksom klämd mellan olika
Kan man verkligen använda käpphästar? Det går ju inte. Hötappar. Är det så? Ja. Ja, men så kan det säkert vara. Ja. Jag tror det handlar mycket om var i organisationen det finns. Vi har kommunikatörer på väldigt många platser och med väldigt många olika uppdrag. Och det kan ju till och med vara så att forskargrupper anställer sina egna kommunikatörer ifall de har pengar till det. Så det är klart att det finns en risk att man på något sätt behöver marknadsföra saker som det kanske inte finns någon marknad för och så. Så visst, men samtidigt så finns det också exempel på när det funkar utmärkt. Och det finns ingen som kan säga emot att det blir bättre om vi jobbar ihop och respekterar varandras kompetenser. För såklart är det så. Men jag tror det är viktigt att du var inne på det lite grann, den här klassiska synen på kärnverksamhet och stödverksamhet. Och det är klart att det finns en uppdelning, men någonstans så behövs vi ju alla för att på något sätt bidra till samhället på det sättet som vi ska. Och Sara, när du då utbildar, och Anna-Maria också driver det projektet, när ni utbildar doktorander, jag tänker hur påverkas forskningen i slutändan av att man tidigt i processen tänker i kommunikationsbanor? Jag tror den blir bättre. Kanske inte precis alla gånger, men jag tror att det är bra att göra rubriktest eller vad man ska säga på sin forskning tidigt. Titta på målgrupper. Och, alltså, det slog mig när vi började medieträningen, då var det en grupp pedagogikforskare som precis hade disputerat som vi skulle träna. Och faktiskt ingen av dem kunde berätta vad som var poängen med deras resultat och hur det skulle kunna gynna skolan. Och det var ett gäng på 20. Jag var helt chockad. Sen så har jag ju mött väldigt duktiga forskare som är jätteduktiga på kommunikation. Men liksom, jag tänker, hade de fått träna redan från innan de disputerar och under forskarutbildningen, så hade vi inte stått där så. Utan då hade det varit lättare för dem att förklara. Sen säger inte jag att det var dåliga forskningsresultat, men det var ett problem att ingen i rummet förstod hur skulle det här gynna. Nej, att de inte själva riktigt kan förklara från början. Det. Och en kille, Sören hette han, det var så synd, han stod och han svettades och var alldeles röd i ansiktet och så sa han, ja det var ju faktiskt en reporter som kom och skulle intervjua mig, men hon åkte igen och det hände inte. Nej, och det förstår jag varför. Alltså och det är ju tragiskt när man har ägnat så mycket tid och kraft åt forskning som inte går att använda, eller i alla fall inte så. Den kanske går att använda på något sätt, men ja. Jag undrar, behöver det verkligen, jag tittar på er inom akademin nu på lärosätena, alltså behöver det verkligen vara så att kommunikation är en stödverksamhet? Varför är det inte en kärnverksamhet då? Jag tycker ju att det är. Ja, men jag menar redan där så blir det något fel. Va? Och sen tycker jag också att det finns en skillnad mellan kommunikatörer som jobbar med att få ut innehållet på ett lärosäte eller som oss på Vetenskapsrådet att lägga ut våra utlysningar och beskriva vår verksamhet. Men sen de som jobbar som forskningskommunikatörer har ju en helt annan kompetens och också är tvungna idag att jobba mycket mer, som flera har sagt här idag, som facilitatorer eller coacher, rådgivare. Och den rollen har vi sett utomlands nu på Europa, men även globalt, att den rollen växer ju därför att behovet av detta blir mycket större. Och då börjar det ju faktiskt bli någon kärnverksamhet utav det. Mm. Det nämndes inledningsvis att forskningskommunikation kan vara allt möjligt. Allt från att skicka ett pressmeddelande om ett visst forskningsprojekt, men att det också handlar om branding och att berätta berättelsernas tid om det här universitetet för att så småningom locka studenter och finansiering och allt vad det är. Är det någonting som du har funderat över, Amina, att kommunikationen den har ju många syften? Absolut, men det tänker jag alltid på. Att jag förstår ju att de har ett syfte när de kontaktar mig, om det är forskare eller om det är kommunikatörer eller vilka det nu är. Och sen tänker jag, men finns det någonting här? Och sen så kollar jag ju på underlaget och vill jag berätta den här berättelsen? Det kanske inte alls vill. Jag kanske vill berätta den här berättelsen, men det finns fortfarande någonting där. Så att det bör man ju vara medveten om, att det alla har ju ett syfte. Sen ibland kan man ju tycka att det överensstämmer med ens eget och man tycker att det är en bra historia. Men man också måste ju titta på forskningsresultaten kanske lite mer kritiskt och man behöver läsa dem och stämmer det här verkligen och är det på det sättet? Jag återkommer till dig
Jimmy Kristensson. Det projektet som Anna-Maria och Vetenskapsrådet och universitetet i Örebro driver, finns det några paralleller till det i Lund eller planer på det att liksom i bredare skala, större skala utbilda doktorander i kommunikation? Det finns sådana inslag i forskarutbildningen på vissa fakulteter. Medicinska fakulteterna har haft det i många år. Sen kan jag inte svara på riktigt hur det ser ut på övriga universitetet, men något allmänt så till alla, det har vi inte. Det har vi i forskningsetik till exempel, men inte i detta. Sen har vi såklart enskilda utbildningsmöjligheter, men det är väl också så att utbildning kräver ju någonstans en uppföljning och att det finns någon form av lärande i det, så att man inte bara tickar av mediaträningsboxen eller vad det nu kan vara. Utan, nej, vi gör inte det. Tänker vi göra det? Det får jag väl återkomma till. Det var följdfrågan, jag återkommer till det. Sara. Jag vill bara hänga på det Jimmy sa där med följa upp. Därför jag tror att handledarna har en jätteviktig roll. Om de gillar kommunikation, om de är intresserade, då påverkas doktoranden av det. Men är det en forskningsledare eller handledare som inte är det? Alltså så att jag tror att man måste nå ut till människor runt doktoranden också så att det blir, som du säger, hållbart. Och att det inte bara blir en ticka av den boxen så är det gjort, nu är etiken gjord, nu är kommunikationen gjord. Utan det är ju någonting som man måste ha hela sitt liv som forskare. Så att det behövs liksom överallt insatser. Jimmy? Sen finns det också en risk att forskarutbildningen är för tidig på något sätt. För att jag tänker att när hade jag någon egentligen mediakontakt? Det var nog inte när jag var doktorand. Däremot så var jag ju jättemycket ute och pratade med grupper. Så det hade jag ju behövt, det här med röst- och scenframställning, retorik kanske. Så att jag tror också att man ska tänka att när i karriären behöver man det. Det kanske ska återkomma postdoktoralt eller också till oss mer seniora forskare. Men jag kan säga också att många gånger är det doktoranderna som har den mest intressanta forskningen som media vill ha. Så att jag vill bara säga att det är verkligen ett behov och det är verkligen roligt när doktorander uppmärksammas. Sen är inte alltid de vågar uttala sig för de har någon senior som kanske ska uttala sig. Men vi behöver stärka deras självförtroende och liksom den här balansen mellan forskarintegritet och att nå ut. Det är inte lätt, särskilt inte om man får hot och hat som många forskare får. Så att jag menar, det handlar om att stötta dem och coacha och liksom pusha och verkligen ta hand om forskarna redan från forskarutbildningsstadiet. Liksom. Vi ska plocka upp det här med hot och hat i kommande samtal också. Vill du avslutningsvis säga någonting? Ja, utifrån forskarhåll kan jag säga att jag tror att på forskarutbildningsnivå tror jag allra viktigast som jag var inne på tidigare att doktorander blir medvetna om att samverkan och tredje uppgiften är en del av ens uppdrag som forskare. Att det är där som är det väsentliga. Sen tror jag behoven av en kurs i forskningskommunikation ser väldigt olika ut och därför måste man ha också ett differentierat utbud och det gäller både olika discipliner, fakulteter. I mitt ämne så är det jättemånga som skriver i tidningar från första början redan innan de är doktorander. Va? Så det ser olika ut och det måste också kunna infalla olika i tid som du är inne på, men det kanske inte är just under doktorandperioden, det kanske senare och kanske kortare kurser, mer profilerade, riktade kurser och så vidare. Så det behövs ett differentierat utbud där tror jag helt enkelt. Ni tycks vara överens om att det finns ett behov av, i alla fall, av att både jobba tillsammans och att skapa utbildningar av olika slag. Där sätter vi streck i den här diskussionen. Jag hade gärna pratat med men vår tid är knapp. Stort tack till er allihop. Välkomna tillbaka ni som följer oss via Sveriges Television eller på andra digitala sätt. Det här är Lunds universitet. Vi befinner oss i Skissernas museum. Hela eftermiddagen handlar om forskningskommunikation. Och en viktig aspekt på detta med forskningskommunikation är ju vilken riktning kommunikationen ska ha. Ska det vara envägs ut till det kunskapstörstande folket eller ska det vara, som vi hörde många säga här tidigare, mer dialogform, mer samverkan? Hur åstadkommer man i så fall det där? Och vad finns det för olika kunskapsarenor ute i samhället som kanske inte direkt tillhör akademin men där det också finns kunskap och sker någon form av forskning? Och är vi säkra på att alltid det är universitetets forskare som står för de skarpaste analyserna för forskningen? Det finns ju bibliotekarier, författare, journalister och andra som gnetar på ett närmast forskarmässigt sätt och som bidrar med kunskap. Hur ska akademin förhålla sig till dem? Finns det vägar ut och in ur akademin?
Hur ser den där bron ut och hur kan den bli bättre? Det diskuterar vi nu under rubriken Vägar in och ut ur akademin. Om att kommunicera och verka för forskning på olika plattformar. Då vill jag bjuda upp den välvalda, som Anna sa, panelen. Och då börjar vi med David Larsson Heidenblad som är docent i historia här i Lund. Med David är det så att han satt visserligen på avbytarbänken, men han var beredd. Han ersätter Magnus Bremmer, doktor i litteraturhistoria som driver Bildningspodden, men som tyvärr i sista sekund fick förhinder. Med David är det så väl skickat att han också jobbar en del och hörs i Bildningspodden. Vi ska ta det sen. Jenny Maria Nilsson, journalist, kulturjournalist, författare, skriver bland annat i Aftonbladet. Skriver väldigt mycket om skola och skolforskning. Mycket flitig twittrare. Prisbelönt för sin essäsamling om filosofen Albert Camus. Sen vill jag få upp Mats Alvesson. Här, mitten bredvid Jenny. Professor och organisationsforskare här i Lund. Också gästprofessor på diverse andra ställen. Du får knö ihop dig med Jenny Maria i mitten där, så har vi, ta med dig din bok, där ska du läsa innantill. Ja. Författare till bland annat Return to Meaning, A Social Science with Something to Say, som du skrev tillsammans med Roland Paulsen och Janis Gabriel. Va? Där var den. Den kan köpas här i exempel här. Julia Ravanis är doktorand i teknikhistoria vid Chalmers, författare till den personliga essäboken Skönheten i kaos, som ser ut så här då. Ska vi visa den? Finns den också till försäljning här i utgången kanske? Nej, det gör den inte. Men det handlar om den skrämmande osäkerheten i kvantfysiken, om mening och svårigheten även i att förstå andra människor. Julia är också redaktionsmedlem i tidningen Glänta. Vem har jag glömt nu då? Jag har glömt Johan Östling. Varsågod Johan. Du ska stå som nummer 3 egentligen. Du ska stå där mellan Jenny Maria och Mats. Kom nu att ställa på rätt ställe så det blir rätt. Det är jag som trasslar till det. Johan är docent och historiker här i Lund, skriver ofta understreckare i Svenska Dagbladet och kom nyligen ut med den här fina boken. Alldeles vad det är igår ni presenterade den nästan, va? Humanister i offentligheten, kunskapens aktörer och arenor under efterkrigstiden. Handlar just om detta, humanisterna i offentligheten, de olika arenorna där intellektuella och andra kan tumla runt. Jag skulle vilja höra först med er som är universitetsanknutna forskare, Julia, Johan, Mats och även David. Alltså, vad är poängen med att försöka, David, vad är poängen med att försöka nå ut med din forskning? Du som skriver om miljörörelsens historia och sådana saker. Ja, precis. Jag är ju samtidshistoriker. Jag forskar om saker som hänt de senaste 50 åren kan man säga. Och när för 3 år sedan startade jag en blogg som väl var kanske början på min mer kommunikativa del av min forskningsfas. Sen dess har jag också skrivit mer i tidningar och överhuvudtaget varit med i olika sammanhang. Och vad som har hänt då, som jag tycker är väldigt häftigt som forskare, det är ju det att mitt källmaterial så att säga börjat tala tillbaka. Jag kom i kontakt med folk som var med och blev miljöengagerade kring 1970. Och sen så var de som exempelvis en Bo Landin eller Henrik Ekman som varit engagerade i de här frågorna hela livet. Och sen så får man deras så att säga syn på vad jag har gjort. Och jag tycker att det var en väldigt häftig grej som forskare att komma i närkontakt med de människor vars tidigare historia jag forskar om. Det är en av de sakerna som jag tycker är viktigt. Det påverkar din forskning också på sikt? Ja, alltså det kan vara att folk kommer, men det här har jag i min källare. Eller visste du att de här två var ihop med varandra? Alltså, det är väldigt många sådana saker som man inte ser om du bara läser text. Men som blir väldigt tydligt när man interagerar med människor. Och jag upplever också att det ger ett meningstillskott till min forskning att veta att folk läser med intresse det jag skriver för att det är saker som berör dem på riktigt. Så det är, som samtidshistoriker skulle jag säga att det är ovärderligt att vara upptäckbar. Mm. Och Johan Östling då, du har då tillsammans med kollegor just gett ut den här boken som jag nämnde, men du skriver också understreckare i Svenska Dagbladet och inblandad i diverse andra utåtriktade projekt. Vad är värdet i det för dig som historiker?
Ja, personligen så gör ju det mitt värv mer meningsfullt, skulle jag säga, för min egen del. Att jag kan just agera i en annan roll och nå andra publiker, andra grupper. Och inte bara det väldigt smala fältet eller de experter som jag har i mitt dagliga liv. En slags interaktion. Men det finns ju också en slags pedagogisk uppgift. Jag måste fundera på vad är det viktigaste budskapet här och hur ska jag kunna presentera det så att det har någon slags relevans utanför min sfär. Så det är lite det uppfordrar mig att vara tydlig och att tala till större publiker, skulle jag säga, vilket jag tycker personligen är en nyttig uppgift. Och Julia Ravanis då, som teknikhistoriker men också fysiker. Den här boken, Skönheten i kaos, är ju en ganska personlig bok, essayistisk, där du drar in dig själv och dina egna bevekelsegrunder och minnen mitt i liksom kvantfysiken och sådär. Varför en sån bok? Ja, det kortaste första svaret är väl för att jag tyckte att det var väldigt roligt att skriva. För att jag kände att jag personligen behövde skriva en sån bok. För att liksom närma mig fysiken på mitt eget sätt på något sätt. För att jag forskar inte i fysik, utan jag har pluggat fysik. Jag har studerat i 5 år. Och sen lämnade jag fysiken och då kände jag för egen del att jag ville behålla fysiken och fortsätta engagera mig eller liksom behålla fysiken för mig själv. Men jag kände samtidigt att jag inte klarade av att göra det som doktorand i fysik. Så att för mig var det ju liksom ett personligt behov att skriva den boken. Men sen tror jag att jag känner att det är väldigt meningsfullt med den typen av skrivande överhuvudtaget. För att man får det här mötet med läsarna. Man kommer in i sammanhang som kan vara väldigt givande. Där man får stå och prata om de här sakerna på ett helt annat sätt än man kan göra inom akademisk grupp. Och de samtalen är för mig otroligt givande. Och det tror jag de är även om man lyssnar på dem. För att jag tror att det finns många människor som liksom har en vilja eller så av att tillgodogöra sig till exempel fysik. Men att man känner att det ämnet är så omgärdat av, det anses vara så otroligt svårt och kanske ganska tråkigt. Och någonting som jag tror att många kanske är rädda för att närma sig ämnen som teoretisk fysik. Det nämndes ju i förra samtalet att det kan vara bra som forskare att försöka förklara tydligt vad det är man tänker ta sig för i sin forskning. Vad det är man jobbar med. Då kan man inte förklara det något sådant tydligt så kanske man ska göra något annat eller tänka om lite grann. Men du ger dig på liksom kvantfysiken och lyckas om inte förklara den så i alla fall känslomässigt dra med lyssnarna, tittarna, läsarna. Ja, men jag tror att jag har funderat på det här och jag tror att det är tacksamt att skriva om fysik. Dels för att jag själv inte forskar i fysik. Jag tror att det hade varit svårare för mig. Och jag känner att det är svårare för mig att skriva om min avhandling som handlar om programmeringens historia i Sverige, som är liksom en teknikhistorisk avhandling. Det hade varit svårare för att där är jag ju dagligen med i ett akademiskt sammanhang där man pratar om att man får inte förenkla för mycket och man får inte vara svepande, allt för svepande för att då tappar man, liksom, då blir förklaringen inte bra nog. Och då tror jag att det har varit en stor fördel att jag inte är i ett sånt fysiksammanhang. Okay. Det gör det lättare att skriva om det. Mats Alvesson då, du skriver ju också böcker och riktar dig ibland till utanför den egna trängre akademiska kretsen. Varför? Som samhällsvetare tycker jag att själva poängen är att bli läst. Det är på så sätt man gör någonting som är rimligt och gott och gör sig förtjänt av att skattebetalarnas surt fördelade pengarna till universitet och högskola. Så den nytta man gör, det är, man skriver en text som har då empiri, idéer och ger ett kunskapsbidrag. Och den får ju den goda effekten genom att man läser det här. Till skillnad från fysik som är liksom mycket mer specialiserat och svåråtkomligt. Så samhällsvetenskap behöver inte vara så där oerhört komplicerat nödvändigtvis. Utan man kan nog skriva där på ett sådant sätt som gör att en rimligt bildad allmänhet normalt kan ta till sig det hela. Så det är en mängd sådana här konventioner som gör att man ska krångla till det för att det ska framstå som väldigt imponerande.
och anpassa sig till olika formler som gäller för vetenskapliga journaler och liknande. Man ibland har relativt lite att säga, men man ska säga det här på ett krångligt sätt som gör att man bidrar då till en viss typ av jargong och en viss typ av stamgemenskap inom akademin. Men huvudpoängen tycker jag att man ska kunna skriva på ett sådant sätt som gör att det här läses av någon. Ger det någonting tillbaka då? Förutom att det är roligt att retas lite grann och tala om nonsensforskning och sådär. Ja, nej, men det här kan tilltala en sinne för ironi också i vissa lägen. Men det här är ju det som gör att det är en ensam värld att vara forskare ofta. Man skriver en massa böcker själv och då ska det helst finnas någon out there som till och från då bekräftar att det här är liksom meningsfullt och relevant och viktigt. Så att det är det som gör livslusten, tycker jag, för samhällsvetenskap i alla fall. Okej, nu har vi lyssnat på 4 akademiker här, skarpa forskare. Jenny-Maria, du är ju en katt. Ja, precis vad jag tänkte säga. Och jag insåg det först nu, att det är någon sorts setup här alltså. Men ja. Du är ju journalist, men jobbar väldigt envist och biter dig fast i vissa frågor. Du har skrivit mycket om Camus och sådär, men nu tänker jag framförallt på skolfrågor, digitaliseringen av skolan och sådana där saker. Hur ser du på det själv? Vad är skillnaden mellan dig och en akademisk forskare, tror du? Både stor och liten skillnad. För att på ett sätt så går man ju tillväga på samma vis. I alla fall gör jag det. Att jag måste liksom ha koll på mina egna källor. Jag måste leta upp det material som jag kan använda. Jag söker... Man är ofta liksom, det som är bra när man är journalist är ju som att man är ute efter någonting och man vet vad man är ute efter. Det är inte nödvändigtvis för att man inte vill ha den här breda grunden, utan jag behöver liksom jag har ofta ganska lite tecken på mig i mina texter och jag måste förmedla det. Så då behöver jag liksom hitta saker som gör det och då måste jag kunna dra det ur väldigt mycket forskning oftast. Men på sätt och vis så är det väldigt likt i hur forskare arbetar. Men hur påläst är du då? Jag tror att jag är förmodligen den person som begär upp flest böcker från magasinen från Unibibblan i Lund. I alla fall så var det någon som sa det en gång till mig, en bibliotekarie. Ja. Men man måste jag betraktar det som att jag egentligen måste vara mer påläst än en forskare om jag ska kunna skriva om en viss typ av forskning. För att annars så blir det... Om jag bara känner till exempel en forskare eller en bok, en liten bit av det, då kan jag egentligen inte riktigt skriva om det. Så att jag behöver ju ha en väldigt bred bas, jag behöver ta reda på saker. Jag behöver också följa mina ämnen. Jag behöver följa den internationella debatten, jag behöver följa debatten i Sverige. Jag behöver veta vad det talas om och jag behöver ha koll på den historiska forskningen i ämnet också. Vad har du för timpeng? Va? Din timpeng? Ja, den är den lägsta i Sverige. Nej, men den blir ju väldigt låg. Ja, man ska läsa alla dessa doktorsavhandlingar. Ja. Men det ger dig ju en tyngd, en kunskapsmässig tyngd. Hur resonerar ni andra, eller hur ser ni andra som finns inom akademin på de här löshästarna eller liksom författarna, journalisterna? Mats? Jag kan ibland tycka att grävande journalister gör ett betydligt bättre jobb än akademiker. Mer noggrant och inte så bekvämt eller så försiktigt, utan de tar reda på saker och ting ibland. Som forskare som är lite mer hämmade och det ska vara etiska regler och en massa annat så där, som gör att man inte kommer någon vart riktigt. Och forskningskonventioner som ställer till det också. Så en del seriösa journalister tycker jag gör ett bättre kunskapsjobb. En av de bästa böcker som jag läst inom mitt eget område, företagsekonomi vid mening, det är Naomi Kleins bok No Logo. Som jag tyckte var oerhört liksom, genomarbetad, välbeforskad, insiktsfull och en lysande text. Ja, nej. Jag vill ju gärna uppgradera och inte tala om löshästar utan då en form av offentliga kunskapsaktörer snarare. Ett begrepp som har funnits här tidigare och som vi också nämner eller använder i den här boken. Och att det finns en mångfald av aktörer och det har funnits alltid definitivt i offentligheten. Och att akademiker behöver finnas där, det är en sak, men att vi också behöver ha hjälp och vara en del av en större gemenskap, ett större ekosystem eller ekologi eller vilken metafor vi nu vill använda. Så är det definitivt
definitivt på olika sätt för att bearbeta, presentera, ibland förenkla, ställa till, men också knyta ihop olika fält. Vi tenderar ju att vara ganska specialiserade. Så att jag har höga tankar om många som verkar på de här arenorna, förutsatt att det sker seriöst. Jag ska bara kanske slänga in den lilla brandfacklan att innan så var det väldigt mycket att man var överens och respekt och samarbete. Och det är ju såklart bra saker och det låter också väldigt bra, men i ett demokratiskt samhälle, om det nu är det som vi pratar om, så tycker jag att det är viktigt att journalisterna granskar akademikerna och att akademikerna granskar journalisterna. Så jag är inte så jätterädd för den animositeten. Jag tycker väl kanske nästan till och med att det är lite animositet. Att det är lite för snällt. Mellan de här två grupperna och att man inte vill hamna i konflikter. Och det är också lite animositet mellan akademiker, tycker jag, och mellan journalister också. Men det kanske är lite mer animositet mellan oss journalister än vad det är mellan akademikerna. Eller nej, det är det inte, men det kanske, vi kanske visar det mer på debattsidor än vad akademikerna gör. Jag har läst några sakunutlåtanden. Ja, precis. Ja. De fnissar här, publiken. Julia? Nej, men jag tänker att det du sa här i slutet nu är en jättebra poäng. För jag tror det är en ganska stor skillnad vad som liksom utspelar sig på kultursidesdebatterna på något sätt. Och vad som sägs i slutna rum. För att jag kan uppleva att i akademin finns en, och det pratas ju om också, tänker jag, att det finns en liksom maktkamp på något sätt mellan akademikerna som ska skriva böcker som går ut till allmänheten, som är liksom populärkulturella mer, och sen journalister som ska göra det om våra akademiska ämnen så att säga, och att det kan finnas en sån nästan, men den där journalisten, det är ju inte hon som borde ha skrivit den boken, för att det är ju inom akademin, någon av oss som borde ha gjort det. Ingen av oss får några bokkontrakt på de stora förlagen liksom. Det får istället vetenskapsjournalisterna, och de har det här och det här och det här felet i sina böcker. Alltså att det snacket tycker jag finns ganska mycket inom akademin liksom. Och sen vet jag inte om det är så journalister pratar om de akademiska böckerna också. Liksom. Men jag tror att det finns någon slags liten sån avundsjuka i alla fall på något sätt. För att det är klart att det är, liksom, är du professor till exempel och så har du en ganska hög lön och du har liksom jättemycket tid till ditt förfogande så att säga, och jämför det med ett frilansskribentliv. Där har du ganska mycket liksom så. Det är inte så lätt att vara frilans. Men samtidigt så får man ju väldigt mycket uppmärksamhet typ, alltså att man får en helt annan bekräftelse, eller vad man ska säga, som journalist, att det är väldigt kreddigt att vara med på kultursidorna och skriva för stora förlag. Men detta att kunna uppfylla den tredje uppgiften och skriva understreckare eller delta i seminarier, hålla föredrag och sådär. De flesta forskare tycker ju att de hinner inte det. Det gjordes en undersökning av Vetenskapsrådet, tror jag det var. Det är väldigt tydligt att jag vill men hinner inte, heter undersökningen, och precis så är det. Man har ingen tid, man har inga pengar. Ska man skriva så får man göra det på kvällar och nätter. Hur hanterar du det där med David, med tredje uppgiften? Du bloggar ju varje vecka och har gjort det länge. Men ja, i 3 år har jag gjort det, och det jag har lärt mig av det är ju mycket att alltså, när du skriver regelbundet och publicerar, även om läsekretsen är ganska liten, så får du upp ett tempo. Jag vet att Johan, som jag jobbar nära, han var orolig för David. Jag skulle blogga om att jag skulle skriva en sån här bok som jag ville nå ut med. Liksom. Och han tänkte, ja det är ju kul att du gör det, men det kommer inte bli någon bok. Stäng ner Twitterkontot liksom. Men alltså vi har ju många exempel på forskare i akademin som kanske har, liksom, där det blir att uppmärksamhetsekonomin logik tar över, så att den kunskapsproducerande delen. Liksom. Men jag ville testa att kombinera dem, och jag liksom fostrade i, och här tror jag liksom, de lokala kulturer är väldigt viktiga. Liksom. Vid historisk institution i Lund har det funnits så länge jag var student och långt tidigare, så har det funnits ett ideal om att liksom, den goda monografin, den blir omskriven på kultursidorna och den blir liksom uppskattad inom marknaden. Alltså den är en crossover liksom. Så för dig är det positivt att ägna dig åt tredje uppgiften? Och ja, absolut. Det är en del av liksom vad jag skulle kalla då, om jag återknyter till Jespers, det här med kunskapscirkulation. Alltså jag upplever att liksom det är ett cirkulationsarbete. Att skriver jag en bok och sen tror att den bara ska leva av sig självt, då är jag väldigt, väldigt naiv. Liksom. Men däremot, du får ju liksom skriva kortare texter som drar in det, som gör det upptäckbar, som får folk att läsa
böcker etc. Och det kan man ju strunta i, men om man inte har ett stort förlag i ryggen eller ett jättefint namn, då är det kört. Liksom. Du har 2 namn, både Larsson och... Exakt. Det skulle jag inte haft. När jag gifte mig så var jag så förtjust i det här Larsson, så jag behöll det. Det kan man ju tycka vad man vill om senare, men då kändes det viktigt. Johan, innan du skrev den här Humanister i offentligheten så skrev du ett kapitel i den här essän som Anna ju också talade om, som ni gjorde, samlingen Kampen om kunskap, där du är ganska bekymrad över de intellektuellas roll i samtiden, och du tar upp just detta med tredje uppgiften. Du skriver att den forskare som i ett tidigt skede av karriären helhjärtat satsar på kunskapsförmedling för allmänheten löper risk att gå miste om både anställningstrygghet och åtråvärda anslag. Att det är snarast kontraproduktivt att ge sig ut och försöka skriva en bok eller vara med i radio och tv. Jag är lite mer positiv nu faktiskt än jag var när det här för några år sedan. Men visst finns det en sån fara när man sitter och i ökande grad sitter jag och bedömer andra yngre forskares ansökningar i olika typer av forskningsråd och sådär. Och det är en restpost ändå i bedömningar, det som kallas den tredje uppgiften eller samverkan. Vi går på internationella meriter, publikationer, olika typer av den typen av hårdvaluta, akademisk hårdvaluta när det gäller tillsättning av tjänster, attraktiva postdoktorala positioner och så vidare. Sen så när man ser det större systemet, lite som David är inne på, så tror jag inte nödvändigtvis att det är en nackdel att man då verkar i en svensk offentlighet, att skapa sig ett namn på det sättet och att det också känns meningsfullt. Att det kan i det långa loppet vara en fördel. Men det är en svår situation för en ung person som ska ge sig ut i det akademiska livet. I viss mån måste man välja, tror jag, och det kan straffa sig om man inte är medveten om vilka spelregler som gäller och vad man riskerar att förlora. Vad riskerar man att förlora? Man riskerar att förlora fina tjänster till exempel som ger dig trygghet och anseende om du inte publicerar i till exempel internationella tidskrifter och bara skriver för Victor Malm på Expressen till exempel. Och det kan man ju göra, men då får man nog betala det priset. Ja, men får jag kommentera då i egenskap av ung forskare som är i full färd att förstöra min akademiska karriär? Alltså för det där är ju någonting som jag har tänkt mycket på, som min handledare också ofta uppmärksammar mig på. Att den tiden man lägger ner på till exempel att vara med i ett sånt här samtal är tid som direkt tas från den här potten som jag ska investera för att liksom kunna göra karriär i akademin. Och det pratas ju väldigt mycket om det här, och postdoc-åren är de svåraste åren, och dessutom så är det år som sammanfaller med liksom de sista fertila åren som kvinna i princip. Så det är tufft liksom. Men samtidigt så kan jag känna, och så i samtal med min handledare till exempel, att det inte heller är så enkelt att man bara gröper ur, att man har en viss mängd tid och så gröper man den tid man lägger på till exempel vara här, tas per definition, det är ett nollsummespel på något sätt, att man tar den från tiden man lägger på sin karriär. För att jag tänker att till exempel är ju akademin, trots allt det bilden som finns av att det skulle vara en sån perfekt meritokrati på något sätt, så är akademin också en värld där man gynnas om man kan snacka och känner folk. Och man lär sig att snacka och man lär känna folk genom att vara med på sådana här saker. Och folk lär sig vad man själv heter. Och det tror jag är faktiskt en rätt så stor fördel. Visst, jag kommer inte kunna skriva upp den här boken på mitt CV om jag skickar in det till VR kanske. Det kommer inte väga så tungt där. Men det finns en massa mindre synliga meriter, tror jag, som man liksom får. Och alltså jag tänker, för egen del så tror jag att min avhandling blir lättare att skriva för att jag är med på grejer, för att jag har skrivit boken, för att jag liksom lär mig att skriva, lär mig att argumentera för min sak, lär mig kanske att vara effektiv med min tid. Alltså olika sådana saker tänker jag man får ut. Ja, nej, jag tror att ni har helt rätt här, och att det är rätt mycket myter och liksom överförenklingar kring det här. Jag menar, ingen tänker väl sig att man ska vara heltidskommunikatör heller, utan det här kanske gör man då några timmar då och då. Och vem har inte tid till det ifall man är något sån här arbetsam och något sån här effektiv i övrigt? Dels är den här liksom positiva effekten att man får lite mer energi och lust av det här. Men sen borde det vara fullt möjligt, tycker jag, att lägga några timmar till och från på att skriva någonting för en bredare publik och lära sig det här också. Annars är man väl lite trög möjligen, kan jag ibland tycka. Men en del akademiker är väldigt försiktiga och väldigt sådär inåtvända och
Och då har man en mixed feeling kring det här och ibland förenklar man det för sig själv genom att säga att det här är karriärsvägen, satsa på internationella publikationer, göra inget annat. Då har man ju legitimerat då en rätt så enkelspårig och förenklad syn på vad det här skulle kunna innebära. Om man själv då liksom aldrig har gjort det här eller är lite rädd för att utsättas för lite mer offentlig granskning och liknande, så är det väldigt lätt att man sprider den här typen av föreställningar som jag tycker är helt kontraproduktiva. Man kan mycket väl göra det här delar av sin tid utan att det behöver vara någon karriärsblockering. Och David, du lyckas ju med det i din blogg som du skriver, men du är också med och har varit med i Magnus Bildningspodden och sådär. Vad säger du, finns det tillräckligt med arenor där forskare från olika håll kan mötas, lite kanske i utkanten av sina forskningsfält och kanske även tillsammans med andra intellektuella? Jag upplever att vinden håller på att vända här. Alltså om jag skulle hoppa tillbaka 10 år, säg före Bildningspodden och sånt fanns, alltså det var lite andra tongångar då, av olika anledningar. Dels att det här, liksom, som Bildningspodden är anekdot, är ett exempel på att akademikerna själva bygger den offentlighet de vill ha. Skapa sina kanaler med stark legitimitet inåt mot akademin och med stark, det är gratis, ingen reklam, det är väldigt lätt att komma dit liksom, och det bara växer. Liksom. De rider ju den nya medietekniken. Liksom. Men också att liksom, tidningarnas situation ser också annorlunda ut. Det var inte så länge sedan det var en tidningskris. Nu är det inte riktigt samma tidningskris och det som, en av de grejerna som verkligen har lyft de senaste 5-10 åren, det är ju long reads. Liksom. Eller understreckar och liknande. Vi hade ett jubileum här för ett par år sedan för understrecket exempelvis. Så de vet ju vad betalar folk för prenumerationer. Om det är många som betalar, ser de har data på att de vill läsa de här understreckarna. Och det behöver inte vara att de är skrivna idag. För en fördel med det vi gör som akademiker, det är att vi kan vi spelar ju i en långsammare takt. Skriver texter som ska kunna läsas om 5, om 10, kanske om 15 år. Och vi behöver inte vara dagsaktuella och det är vår komparativa fördel skulle jag säga i den större liksom, medielogiken. Och vi kan göra det som Mats och Julia är inne på som en del av det vi gör på en 5-10%. Och har man lagt 3 månader eller ett halvår på att skriva en internationell artikel och så kan det ta en dag att skriva en understreckare om den här grejen. Det är en väl investerad dag skulle jag säga. Jag tror också att tidningarna börjar förstå att vad potentiella kunder är beredda att läsa och klicka på och vad de är beredda att betala för är 2 helt olika saker. Och det har tagit ganska lång tid för tidningarna att inse det. Och det är precis som de säger att understreckaren är ett väldigt starkt varumärke för Svenska Dagbladet som de långsiktigt får väldigt mycket prenumeranter på. Och, så det är egentligen mer smart också av tidningsvärlden att satsa på det. Men en sak som jag tycker mig det kan i och för sig alltid ha varit så, och det är att i och med att konkurrensen inom akademin det känns som att den har blivit hårdare. Och jag tycker att jag upplever bara på de här 15 åren som jag har skrivit väldigt mycket för tidningar att det har spridit sig däremot en ängslighet mellan akademiker. Och jag tycker att, som till exempel om man tittar bara på skolforskningsområdet då, så är det ju vilda västern numera. Det är väldigt mycket privata forskningsinstitut där politiker mer eller mindre kan beställa de forskningsresultat som de vill ha till exempel. Men ofta så är det ju disputerade och etablerade forskare som tar uppdrag via de här instituten. Och jag får ofta själv för att jag är noga med att säga att det här är en betald forskningsstudie och de som vill ha ett visst resultat har betalat för den och får den framlyft. Och då blir jag också ofta kritiserad av forskare inom akademin för att de håller ändå sin kollega om ryggen angående det där. Och det tycker jag är en av de problematiska sakerna som har ökat och är problematiskt för oss journalister, tycker jag. Nu är ni inte skolforskare någon av er, men den här ängsligheten, kan ni se att den finns? Mats? Ja, absolut. Nu är det mer och mer som ska regleras. Alltså, det finns värdegrunder, det finns politisk korrekthet, det finns etikprövning, ska vara tillstånd för allting och ofta är det så att universitetsledningar ställer inte alls upp bakom de som har något kontroversiellt budskap om det börjar blåsa kring det där.
Utan här är det ju mycket svårare idag, menar jag, att på något sätt stå upp för någonting än vad som var fallet tidigare. Det är mycket mer då regleringar och mycket mer hinder och problem. Vi har exempel på BRÅ-rapporten där Linköpings universitets ledning försökte knäcka de här forskarna som skrev en rapport om BRÅs benägenhet att eventuellt svaja för politiska påtryckningar. Det finns även en del här i Lund som vi nog inte ska vara alltför imponerade över. Så det finns en hel del faktiskt som gör att folk blir mer och mer liksom försiktiga och ängsliga. Har man tillstånd från att göra det här? Överskrider man någon regel? Är det någon som möjligen ger sig tusan på att sätta åt någon? Och det gör att många blir mycket mer försiktiga än tidigare. Vill du kommentera detta kort bara, Julia? Sen tror jag Johan vill ta ett annat spår, eller? Ja. Ja, nej, men jag kan väl bara säga snabbt att även ifall en sån ängslighet säkert finns, så tror jag att om man tittar på ett bredare perspektiv, så tror jag nog att liksom ängsligheten för att klara sin ekonomi typ är större. Alltså för att jag tänker att det stora problemet med varför man är ängslig för att lägga tid på liksom att uttrycka sig i tidningar och så om man är akademiker är väl ändå det här att det är väldigt få som har fasta anställningar, och framförallt bland juniora forskare så är det här att man hela tiden måste söka nya pengar och kasta sig in i nya projekt. Och då är det väl svårare att övertyga sig själv om att ta sig tiden. Även om man känner att man vågar egentligen uttrycka det ena och det andra, så tar man sig helt enkelt tiden för att man inte riktigt har möjligheten. Alltså, där är ju jag till exempel i en doktorandtjänst. Jag menar, jag är 5 år på Chalmers. Det är en ganska lång tid i akademin. I alla fall är det liksom den tidiga delen av den akademiska karriären. Så då är det ju lättare att lägga tid på skrivandet. Jag tror att det stämmer, men jag tror också att även lite äldre blir mer inskolade i en sån här universitetslogik, så att man vänjer sig vid det här, att det måste klara anställningsvillkorighet. Sen måste ju alla söka pengar också. Tidigare så fanns det professurer som var tillsatta då som chairs, och då hade man en väldigt stabil position. Det där är ju nu mer i stort sett borta, så alla är väldigt avhängiga av att söka forskningsanslag, och det gör att de äldre krafterna som kanske verkligen kunde stå upp för någonting, de finns inte riktigt längre på samma sätt, utan alla är väldigt angelägna om att vara väl till lags och söka de pengar som finns. Och då måste man vara väldigt trendkänslig och se till så att man inte råkar ut för sådana här konstigheter som att man blir misstänkliggjord eller något annat. Så väldigt mycket drar åt att universiteten blir mer och mer, tycker jag, då ångestdrivna och osäkra. Johan? Ja, det är nog inte bara trendkänslighet som krävs, utan jag vill ändå återkomma till detta att jag ser en viss målkonflikt här mellan att vara en internationellt orienterad toppforskare och att verka den svenska offentligheten. Det finns definitivt inslag av målkonflikt här där du måste söka externa medel, och då är det vissa typer av meriter som är mer betydelsefulla än andra. Och den typen av, jag tror att vi måste erkänna att det finns den typen av konflikt och att man i viss mån måste välja väg här. Och du har då, uppfattar jag det som, ganska mycket valt den svenska vägen, skriva på svenska, skriva understreckar och så vidare. Och i boken talar du mycket om de här olika kunskapsarenorna som har funnits och som finns i Sverige. Det är liksom Fråga Lund och det är radioprogram och så vidare. Vad ser du på för såna här gemensamma arenor nu? Hur ser det ut framöver? Ja, men jag tror att vi har upplevt naturligtvis en form av digital revolution de senaste 20 åren. Men det vi upplever nu tycker jag, lite som David är inne på, att vi ser en mer mogen digital offentlighet som tar form. Den här rädslan som fanns för 5 år sedan att vi skulle få uppleva det tidningslösa samhället, att tidningarna verkligen blödde hårt, så är det inte nu. Däremot med de här nya betalmodellerna som har satt sig, så är det möjligt att vi upplever en slags, vad ska vi kalla det, kunskapsmässigt klassamhälle. De som inte betalar för de här olika typer av digitala prenumerationstjänsterna, de är hänvisade till andra typer av medier, och där naturligtvis public service har en väldigt viktig uppgift. Men jag skulle ändå säga att det har vuxit fram ett antal nya arenor i det här mer mogna digitala landskapet. Men samtidigt så upplever vi också, och det är det intressanta som jag tycker som historiker, att vi upplever också att gamla modeller från 1900-talet verkligen lever vidare. Du leder ju ett, om man så får säga, ganska klassiskt public service-program och har gjort det med stor framgång, som har till och med gjort det till hedersdoktor här, som bygger på en väl beprövad modell som hade kunnat sändas på 1950-talet. Och det tycker jag är underbart. Så, ja. Det är underbart. Och lätt av dig också. Jag har varit med sedan 1950.
Men det här med kunskapsarenorna, jag vill bita mig fast i det. Vad ser du, Jenny, som skriver utifrån? Du har ju då Aftonbladet som en sån arena, men hur pass och Svenska Dagbladet då, tidigare som jag skrev länge, och sen så har jag skrivit för HD Sydsvenskan väldigt länge ju, så jag kan inte klaga på det. Men dels så tänkte jag bara säga det, återknyta till vad Mats sa, att jag tycker att du pratar om lite en annorlunda sak, för att jag menar då att det finns forskare i offentligheten som inte misstänkliggörs nog. Alltså att jag tycker att man inte redovisar vem man har anställning för och vem man skriver rapporter för, utan man håller det lite hemligt. Och det tycker jag, det borde bli kutym att man är öppen med det. Och jag förstår inte riktigt varför det inte blir så. Och sen, vad sa du nu om de här arenorna? Jo, jag ville säga en sak. Jag tycker att vi ofta är ganska blinda för de här. Det är ganska stora rörelser såklart hela tiden som vi inte riktigt märker. Och där tycker jag, på ett sätt så finns det en mer mogenhet i den digitala världen på vissa platser och vissa arenor. Men det finns också till exempel det här kulturkriget som är ju ett rent vansinne, och där massa andra människor har kommit in som har helt egna agendor och som också ibland är bara till för att förvirra hela debatten eller deraila debatten eller förstöra debatten. Så samtidigt som de här arenorna har uppstått där det finns en mogen, men ändå en givande, så är det också liksom att allting egentligen har dragits in i ett kulturkrig där man måste välja sida lite för att höras och synas. Men om man är lite högtravande och tänker på demokratiuppdraget, och vi har nämnt att universiteten och forskningen är en viktig ingrediens i en fungerande demokrati. Tycker du, Mats, som är lite senior och inte lite professor, du är mycket professor. Ser du något behov av att skapa fler sådana här arenor där forskare och andra intellektuella kan mötas? Eller är det fine som vi har det? Ja, jag vet inte. Jag tycker man träffar rätt mycket folk, föreläsningar och sådär. Jag vet inte, det här, alltså problemet ibland är att man ska liksom fixa till väldigt mycket. Nu ska det vara forskningskommunikation, och det måste vi hålla med om eftersom vi är på en fin konferens i denna fina lokal, att det här är jätteviktigt. Och så ska det vara forskningskommunikationsexperter, det ska vara forskningskommunikation, och snart kanske det kommer en obligatorisk kurs här för alla doktorander eller docenter och sånt där, forskningskommunikation, 7,5 högskolepoäng och sånt där. Och tycker du att det är larvigt göra grejer då, va? Så att det är lätt att man hittar på för mycket då av olika typer av arrangemang, strukturer, policies, experter och vad det nu är för någonting. En gång i tiden så var det kanske rätt naturligt för forskare, i alla fall samhällsvetare, man skriver någonting för en större publik. Och det behöver man inte så mycket liksom kringverk för det här. Nej, just det. Nej, ja. Julia? Jag hade jättegärna velat gå en kurs i forskningskommunikation. Nej, men jag tror samtidigt att du har rätt. Alltså så att jag tycker också att det borde vara någonting. Det är ju liksom det tredje uppgiften som det också pratades om i det förra samtalet. Att det är någonting som man borde göra som forskare. Men sen är väl bara frågan nu hur ska man få folk att göra det mer? Liksom. Men jag tänker också apropå plattformarna, att det är lite skillnad tycker jag på plattformar där som finns till för humanistiska forskare och plattformar som finns för naturvetenskapliga eller tekniska forskare. För nu är ju det här är ju väldigt så humanistiskt gäng så att säga. Jag är väl den mesta naturvetaren, även om jag inte riktigt är det heller för att jag doktorerar ju i teknikhistoria. Och naturvetare syns ju i offentligheten ibland, men då är det ju väldigt mycket den här envägskommunikationen. Att naturvetaren vet någonting och så ska den berätta det här, ofta om klimatet kanske, en sån typisk fråga som, ja. Och så ska allmänheten bara ta till sig av den kunskapen. Så att det här är lite mera öppna samtalet, diskussionen om forskningen. Där forskarna på något sätt möter och också liksom att det blir en tvåvägskommunikation. Som ju är tanken med det här samtalet lite. Det är väldigt centrerat till humaniora. Och det tänker jag också är på så här, jag är ju på Chalmers liksom. Och vi är en pytteliten humanistisk avdelning då bland alla ingenjörer.
Och där så finns det ju inte riktigt några sådana plattformar. Alltså det finns inte riktigt några samtalsserier eller alltså det som finns i föreläsningar. Vi bjuder in berömda professorer och så berättar de om sina ämnen. Men... Ja, David Larsson Heidenblad till sist. Den här bloggen, poddarna som du är med i, hur viktigt är det för dig att det finns sådana här arenor och att de blir fler där ni kan... Ja, men som jag ser det så handlar det liksom om att, och det gäller även knutet an till Julia, så jag tänker att det här är saker man får bygga. Alltså det här är ett gyllene läge att bygga den offentlighet vi vill ha. Liksom. Och där just de här skalfördelarna gör att ganska smala saker kan bli väldigt stora. Liksom. Men vi är i en situation, tror jag, där liksom, nu har vi pratat ganska mycket om den här integrerande nationella offentligheten. Och ja, det är en del i kunskapsekologin, men det är också de här, liksom, så att säga, det finns bloggar och poddar i olika världar som är jättestora. Och det är för att de har byggt upp ett förtroende över liksom 5, 10, 15 år. Och sen lyssnar folk på Seth Godin när det handlar om marknadsföring eller vad det är. Och det behöver han ingen titel för. Utan han har förtjänat sitt förtroende. Liksom. Och det ser jag som framtiden, att liksom förtjäna sitt förtroende. Och som individ, som kollektiv. Och det är liksom, som jag ser, någon form av medicin mot ett kulturkrig också. För det är liksom, du kan kriga på, men har du inte förtroende. Och det är liksom vår kunskapshistoriska insikt, att kunskap blir kunskap genom att både att människor delar det, men också att man har förtroende för kunskap. Och det får man inte idag genom en titel. Det är för många professorer. Det är väl 100 professorer i historia. Det fanns 5 för 50 år sedan. Det räcker liksom inte med en titel. Det räcker om alltså, visa ditt värde över tid consistently. Och det är det akademin, det ser jag som vår roll. Liksom. Med denna framtidsspaning från en historiker, David, så tackar jag er allihop, Jenny Maria, Johan, Mats och Julia. Tack ska ni ha. Gött att vi är här fortfarande. Jag är glad att ni fortfarande är pigga och alerta. Det låter så på pratet i rummet. Vi är på Skissernas museum i Lund. Lunds universitet arrangerar en hel eftermiddag om forskningskommunikation. Och det pågår ju på Twitter och sådär ett intensivt chatter, men inte bara där utan på sociala medier överhuvudtaget. Och den myndighet eller fakultet eller förening eller institution som inte har en egen podd existerar väl knappt idag. Det är mycket prat överallt. Och precis detta var väl egentligen drömmen om Agora, det stora böljande demokratiska samtalet. Ett brett och folkligt samtal där alla röster kommer till tals. Det är ju toppen att alla kan göra sin röst hörd. Som John Stuart Mill så vackert uttryckte saken i Om friheten 1859. Ingen åsikt, hur felaktig eller oacceptabel den än är, skall förtryckas. Tjolahopp på Facebook och Twitter. Men vad händer med akademin när allt fler aktörer runt om i samhället anser sig ha och kanske har kunskapsanspråk? Detta ska vi orda om i dagens sista samtal. Det handlar alltså också om hur det här bruset av tyckande och åsikter, hur det påverkar synen på kunskap och synen på vetenskap. I det föregående samtalet kanske vi talade en del om uppmärksamhet och hur man får uppmärksamhet. Här kanske lite mer om synen på kunskap, föreställer jag mig. Pågår det en verklig kamp om kunskapen, kan man säga det? Hur påverkar den kampen i så fall hur forskningen beskrivs och kommuniceras? Till min hjälp och vår hjälp här har vi nu Cissi Askvall som är generalsekreterare för vetenskap och allmänhet. Välkommen. Vi har Ida Östenberg som är professor i antikens kultur och samhällsliv vid Göteborgs universitet. Och också skriver debattartiklar eller understreckare snarare i Svenska Dagbladet ganska regelbundet som flera andra av dagens deltagare har gjort. Finns det något samband där? Alla skriver understreckare. Linda Fagerström, docent i konstvetenskap vid Linnéuniversitetet. Är alltså forskare där men också kulturkritiker på framförallt i Sydsvenskan. Som en delad tjänst inom universitetet och utanför universitetet. Ja, eller 2 olika tjänster. 2 olika tjänster kan man säga. Ja, det är helt olika. Det. Men det gör, ja. Peter Pagin, filosofiprofessor vid Stockholms universitet. Tack. Sysslar mycket med språkfilosofi, medvetandefilosofi. Konstaterar att ni är vid medvetande allihop.
Viktor Malm, som ju är doktor i litteraturvetenskap här i Lund och som i många år skrivit på Expressens kultursida och som faktiskt från och med idag är kulturchef på Expressen. Grattis till det. Tack. Är det korrekt att säga så här att det pågår en kamp om kunskapen? Vad säger Sissi? Nej, jag skulle inte säga det. Nej. Alltså, det beror ju på vad du menar med kamp och vad du menar med kunskap. Men det här att man riktigt pucklar på varandra i det offentliga samtalet och att du antyder kanske lite att det är influerare och sådana som inte riktigt vet vad de pratar om som slåss mot akademikerna och experterna. Och, nej, jag skulle inte säga att det är så. Vad säger ni andra? Viktor? Men något slags kamp om kunskapen pågår väl och har alltid pågått. Jag menar, vetenskapsmännen vann ju kampen dels mot poeterna och dels mot prästerna för ett antal 100 år sedan vad gäller just rätten till att formulera vad som är sant om det verkliga. Men jag skulle säga att man fortfarande åtminstone konkurrerar om privilegiet att formulera vad som är ett problem och vad som är lösningen på det problemet med helt andra aktörer idag. Alltså journalister dels, som Mats Alvesson sa tidigare, så finns det gott om granskande och grävande journalister som jag också tycker är ett minst lika bra jobb som en del forskare. Och där kanske man inte egentligen kämpar om liksom rollen som kunskapsproducent, men man kämpar absolut om vem allmänheten i stort betraktar som den relevanta auktoriteten att söka sig till för att få kunskap. Och den kampen tror jag är väldigt bra och produktiv. Ida? Ja, nej, jag tror inte att kampen handlar om kunskap, för jag tror många struntar i den. Åtminstone om man är på Twitter så tror man det. Och jag tror kampen handlar om något annat faktiskt, och där är det tillbaka till kulturkriget. Det handlar om kampen om ideologi och kampen om att stå för att hantera och äga berättelsen, skulle jag snarare säga. Och där är ju inte kunskap egentligen, eller fakta, intressant. Och det har ju visats nu de senaste åren när herr Trump kunde gå loss på Twitter och vinna valet, sitta kvar där och fortfarande ha hela republikanska partiet med sig. Fastän alla vet som kan läsa att det är en lögn. Så lögnen funkar, och det är det jag undrar hur vi ska, som vi som är intresserade av kunskap och fakta, ska stå emot det. Linda? Jag vill gärna knyta an till det då i så fall. Jag lyssnade senast på väg hit då på en podd om amerikansk politik. Och det är ju så många senatorer då i det republikanska partiet som faciliterar för den här galenskapen, som ju är nästan allihop så Harvard Law School graduates. Alltså de har då tagit sig igenom den svåraste juristutbildningen i världen, eller den bästa, eller Ivy League scholars. Som är fullständigt bindgalna. Alltså som uppenbarligen måste de ha något i huvudet. De kan inte ha betalat sig igenom hela den här utbildningen, utan de är inte dumma, va? Men som påstår de mest horribla saker. Liksom att, ja, ni vet att man kan bota covid-19 med laser och sånt där. Så att det är ju förödande för trovärdigheten för akademiker, även om inte de är forskare. Men för att svara på din fråga. Alltså, jag är ju då konstkritiker och konsthistoriker, konstvetare. Och jag önskar att det var mycket mer debatt om konst. Det kan inte påstå att det kanske är, förutom då den här gamla vanliga, ja men man ser ju inte vad det föreställer. För den är ju liksom fortfarande vid liv, den invändningen. Och det är bara ni konstkritiker som begriper er på det här, och det är så konstigt. Och så. Alltså ungefär lite grann som... Ungefär som om det gällde fysik, så kan jag känna ibland. Och det är tråkigt. Peter Pergin då, filosofen här. Detta med, vi kan börja med frågan. Tycker du att det pågår en kamp om kunskapen? Får svara ja på den frågan. Så dels så kommer det en kamp om uppmärksamheten. Så att man kan försöka dra åt sig uppmärksamhet, dra åt sig lyssnare och tittare och därmed blockera andra som då har någonting eventuellt att komma med. Så på ett plan så är det en kamp om uppmärksamheten som pågår, och mellan olika medier, mellan olika aktörer. På en annan nivå så är det ju en kamp om budskap. Och de här två
planen flyter in i varandra. Där man kan försöka blockera ett budskap genom att med något utspel rikta uppmärksamheten mot någonting annat och därmed få uppmärksamheten bort från någonting som annars skulle kommit fram. Men det är ett krig där man sår tvivel, ifrågasätter folk, attackerar forskare, attackerar journalister och andra personligen. Så visst är det en kamp om kunskap på det sättet. Ida? Nej, jag bara funderar på, jag blir så intresserad med den här blockera som du sa 2 gånger nu. Ja. Vad menar du rent konkret med det? När det gäller att snå åt sig uppmärksamhet så finns det statistik över hur Trump betedde sig. Så fort det var någonting som verkade gå i riktning mot honom så gjorde han ett nytt upprörande utspel som vände uppmärksamheten mot hans utspel och sköt andra frågor om hans skattebetalningar till exempel i bakgrunden. Och annat. Så det där har ju också andra populistiska aktörer använt sig av. När det ser illa ut, gör någonting upprörande. Viktor, vad tänker du om vilka är utmaningarna i den här kampen? Jag vet inte om det är kamp om kunskap eller om det bara är kamp om uppmärksamheten. Det är bara 2 lite olika saker. Men... Nej, men kampen om uppmärksamhet kommer nog vara eller kampen om kunskap kommer nog vara en kamp om uppmärksamhet som också i förlängningen blir en kamp om legitimitet. Men jag tror att den nästan är positiv och den är konstitutiv för hur kunskap fungerar. Jag menar, det finns ju också en dialektik i det här problemet som ni beskriver. Det är ju också att jag tror det är få som kan hävda att akademin och vetenskapen någonsin har haft en så stark ställning som den har idag. Som David sa i förra samtalet har det aldrig funnits så mycket professorer i något ämne någonsin som det finns just nu. Det är ju ingen garanti för att de har förtroende. Absolut inte. Men det har aldrig producerats så mycket vetenskaplig kunskap. Det har liksom aldrig funnits så många som har sin utbildning på universiteten. Liksom, vi har en enorm kunskapsproduktion som utgår från universiteten och vi har en enorm auktoritet som placeras där, kanske gestaltat i den här klimatklyschan som är lyssna på experterna. Och i den situationen så tror jag att man, alltså det är klart att Trump och populism är enorma problem, jag menar inget annat, men jag tror ändå att man ibland tenderar att övervärdera en del av de problemen just vad gäller kunskapen och missa det faktum att vetenskapen har faktiskt trätt in i en historiskt väldigt unik position. Alltså åtminstone i västerlandet där man inte längre är hotad från kyrkan. Man är överhuvudtaget inte hotad från poeterna som faktiskt var ett reellt hot liksom från Platon in på 1800-talet. Och ja, men så är det ju. Läs staten. Varför? Ska vi prata om Platon? Nu tar debatten, tyvärr. Jag menar, det här är ju liksom en dialektik. Det är 2 saker som händer samtidigt. Å ena sidan ser vi en framväxande populism som vägrar acceptera den här auktoriteten som vetenskapen och universiteten har skaffat sig. Å andra sidan ser vi en vetenskap och universitet som har växt sig helt enorma. Så vetenskapen, forskarna behöver inte liksom vara rädda för detta tjat och babbel att bli ihjälpratade, utan deras roll blir snarast viktigare i det klimatet? Ja, det tror jag. Och jag tror ibland har man en hel del resentiment i den här problembeskrivningen som jag kan tycka låter lite bittert, ärligt talat. När det snarare handlar om, tror jag, att bygga ett självförtroende och gå ut på arenorna där man upplever att populisterna agerar och konkret bemöta dem. Det såg vi ju jättemånga bra exempel på, till exempel under pandemin. Där flera forskare spelade en enormt viktig roll som folkbildare och liksom lämnade labbet, lämnade forskningen och som Farshid Jallalvand här på Lunds universitet, han var med i Expressen TV varje dag, tror jag. Men han är också en renässansmänniska som också nyss har utkommit med en bok, Apan. Han är en renässansmänniska, det måste man säga. Cissi Askvall på vetenskap och allmänhet, ingenting annat, om jag har sagt någonting annat. Viktor nämner här att forskarna, universiteten har ett stort förtroende. Det ni kommer fram till också i er senaste lilla barometer. Ja, och inte bara den senaste, utan vi har ju mätt det här i 20 år. Och man kan säga att förtroendet för både forskning och forskare
är ju stabilt och högt och har till och med då ökat de senaste pandemiåren. Vilket ju inte är så konstigt apropå det här att vi har ju sett forskare som aldrig förr vara med i media, vara med i det offentliga samtalet. Och vad händer när det blir en kris, som vi nu har sett flera stora allvarliga kriser över hela världen? Jo, man vänder sig till experterna, till vetenskapen. Man frågar inte alla de förståsigpåarna som gärna vill synas och höras, utan man går faktiskt till akademin och forskarna. Och det är därför jag säger nej på det här svaret om kampen om kunskap. Det finns ständigt att man behöver komma ut i det offentliga samtalet och bidra med kunskapen. Men jag skulle inte säga att det är risk. Det finns populism, det finns en massa konstiga påståenden. Men de här mätningarna och vetenskapens ställning i samhället visar ju ändå att vi är väldigt många som förlitar oss på den forskningsbaserade kunskapen och tycker att det är viktigt med vetenskap. Och det visar ju också att akademikerna är ju fler än någonsin tidigare. Ida, du ser lite tveksam. Jag ser alltid tveksam tydligen. Nej, men jag måste säga att jag blev så himla förvånad när jag såg i den senaste undersökningen att forskningen fortfarande hade så gott förtroende. För att jag tänker på pandemin, som jag tog mig för pannan flera gånger under pandemin. När forskare inte gjorde som forskare ska, nämligen hade någon slags hederlighet i behåll och läste sina undersökningar. Och, alltså samma med journalistiken, en del av journalistiken, bara på med de värsta rubrikerna. Och sen att uttala sig i medier om saker där man inte har belägg för det. Och jag måste säga att jag var helt säker på att forskningen skulle förlora förtroende på det. Så att jag blev därför att de klev utanför vad de hade belägg för? Eller nej, att de inte betedde sig som forskare ska. Alltså med någon slags hederlighet och respekt mot vad underlaget, vad empirin säger. Att det fanns många sådana exempel under pandemin. Så att jag vill Men fast det är ännu fler exempel på motsatsen. På forskare som faktiskt blev folkbildare, som uttalade sig utifrån sin expertis. Sen fanns det exempel på motsatsen också. Det men jag tror också att många blev, inom allmänheten inbillade jag mig, att det skulle vara så att den här... Alltså att, hur ska man hantera när forskningen inte är överens? Men det kanske var lärorikt för oss tidningsläsare och medborgare att se att forskare kan vara i luven på varandra. De är inte alltid på samma sida, eller? Ja, jag kan gärna svara, men ja. Ja, alltså, jag tror att Sverige kan skilja sig lite från många andra länder. Och så att de erfarenheter vi har från vetenskap och samhälle var det. Och allmänhet. Ja. Förlåt mig. Svårt namn det där. Ja. Speglar ju en svensk situation. Och min egen erfarenhet som nyhetskonsument är ju väldigt positiv. Att jag tycker att inom svenska journalistiken så behandlas forskare med ganska stor respekt och får komma till tals. Och det är vanligt att man söker forskares synpunkter. Och det är, vilka forskare det varierar lite med vilka problem som är mest brännande för stunden. Då. Just nu är det militärstrateger, med all rätt. Men om man tittar på undersökningar om vilka övertygelser som finns bland allmänheten, till exempel hur många amerikaner är det som tror på den stora lögnen om det stulna valet, hur många är det som tror på diverse konspirationsteorier om månlandning och om vacciner och annat, så är det i många undersökningar skrämmande stora siffror. Så att, och de där sakerna existerar sida vid sida. Just det, saker som existerar sida vid sida. Linda, vad tänker du om det här med liksom förtroendet för forskarna? Vad möter du när du är ute och pratar? Alltså jag har ju, som jag nämnde, jag tror jag är ovanlig, i alla fall jämfört med i panelen. Alltså jag är ju då anställd vid universitetet på halvtid och sen så är jag då frilansande konstkritiker på halvtid. Så att jag är inte så som Ida som månskens jobbar och sitter uppe på nätterna och skriver understreckare, för det är väl då du gör det, tror jag.
Månsken är min bästa vän. Eftersom du är 100% anställd på universitetet menar jag. Ja, det är jag. Ja, precis. Och jag tänker, Viktor, som på dig, du har ju disputerat vid Lunds universitet men är inte forskare nu utan kritiker och kulturskribent på heltid. Ja, men så att jag kan ju liksom utnyttja det där att ibland har jag den ena hatten och ibland har jag den andra. Och det är fantastiskt för det är liksom så givande. Det ena är fruktbart för det andra, alltså för mig själv. Men jag märker också då, alltså jag blir ofta intervjuad i egenskap av forskare och samtidigt så vet jag ju precis också hur det kan vara att intervjua någon. Eftersom jag ibland också är står i de andra skorna. Och där kan jag känna att ibland så kan man bli pressad att liksom formulera någonting som inte riktigt stämmer. Men om du bort tar liksom 95% av alla resultaten och de här 5, är det inte farligt då? Jo, men alltså att man får såna, och det är det jag tror att vissa såna här rapporteringar om pandemin handlade om. Att medielogiken är så att man vill liksom tilltala folks känslor och i det här fallet då oron för att bli sjuk eller ännu värre. Och då så hittar man då någon forskare som kan säga att ja, det finns liksom den här eventuella risken pytteliten och så gör man en rubrik på det. Och sen får man själv läsa för att se att det är en pytteliten risk som nästan inte finns. Och det är liksom oschysst både av forskaren som går med på det, att pressas till det, och såklart reportern. Jo, det är en sak. Jag tänker på en annan grej som vi pratade om du och jag häromdagen, nämligen det här med bildningsideal och så, när du är ute och talar om konst till exempel. Hur pass kunniga människor är eller hur vi värderar kunskap och bildning. Ser du någon trend där? Men det är ju, jag har inte levt, jag levde inte på 50-talet men jag har liksom, inte du heller, nej. Men jag måste säga att jag har liksom den här bilden av att, och den kanske bara är naiv och felaktig, men att liksom det här folkbildningsidealet som grundar sig i alltså folkrörelserna, ABF, alltså Arbetarnas bildningsförbund, men också många andra. Alltså att det fanns ett ideal att även om inte du själv betraktade dig som akademiker eller intellektuell, att du ändå förväntades ha något slags koll på den moderna konsten eller den moderna litteraturen eller så. Och det där är ju idag fullständigt, upplever jag det som, renons. Alltså jag vet ingenting om konst, kan man säga glatt med hög röst utan att skämmas. Och jag kan inte annat än att tro att det är liksom någonting relativt nytt. Eller, jag kan inte exakt, vad var det nu Platon sa? Kanske någon skulle sagt på 50-talet, men det hör man ju väldigt sällan idag. Va? Så den här liksom klassiska bildningen är inte den som du skaffar dig, inte nödvändigtvis genom en universitetsutbildning, utan liksom bildningen. Att det är självklart att du läser en roman i månaden och liksom håller dig ajour med kritiken och liksom så. Det är lite passé. Ja. Men om det nu är så att medborgarnas, vårt förtroende och intresse för vetenskap och forskning är i uppåtgående och att det inte bara var en pandemieffekt, så vi glömmer dem sen igen. Om det finns, kan man se något sånt, att liksom bildningsideal, kunskapssökande också ökar i och med att vi får syn på all den här forskningen. Vad tror Viktor? Om intresset för forskning och bildning i allmänhet ökar i Sverige kanske. Jag tycker det är svårt att svara på det där. Det får man väl gå ut och undersöka lite. Men som sittande på en kulturredaktion och som kom från universitetet dessförinnan och har sett två väldigt distinkta världar där den ena är ganska dystopisk om framtiden och tror att allting barkar åt helvete. Eller redan har barkat åt helvete kanske. Och en som befinner sig nu hela tiden och har ganska bra koll på vad som sker dag till dag, så måste jag säga att det jag blev mest förvånad över när jag bytte stol var det ofantliga intresset för klassisk bildning. Det stora läsar- och publikintresset för att läsa litteratur, konst, teaterkritik, långa bildade isär i ganska nischade ämnen. Alltså, vi pratar inte en liten andel människor som råkar bo i Lund, utan vi pratar liksom människor som bor över hela landet. Och här i kvällstidningarna är förstås en väldigt särskild format som når folk på ett annat sätt. Men likväl, alltså, jag undrar om den här bildningsdöden någonsin ägde rum. Jag är inte så säker på det. Jag tror att hungern och intresset för det har varit, alltså står i någon slags rimlig proportion till hur många högutbildade det finns i ett land.
Ja, och inte bara högutbildade utan någon slags närhetsprincip. Alltså, har du någon i familjen, har du någon nära vän och så vidare som kanske är akademiker som har utbildat sig eller till och med forskat, då ökar intresset. Och återigen, de här mätningarna som vi gör visar att det har egentligen större betydelse för vilket intresse du själv har för forskning och vilket förtroende du har för forskare än om du själv har en högre utbildning. Att det här att man har folk i sin närhet. Det är det som man ibland brukar tala om science capital. Vi pratade tidigare om scientific literacy. Att man liksom ska ha en viss vetenskaplig förståelse, vetenskaplig förmåga, ha ett visst hum som vi pratade om tidigare under eftermiddagen om vad vetenskap är, hur forskning går till, vetenskaplig metod. Och att man också liksom kan applicera det. Om jag ska fatta beslut, vad ska jag rösta på i höst? Vad tycker jag om partierna, de olika sakfrågorna? Vad finns det för forskningsbaserad kunskap? Att man mer liksom systematiskt använder sig av det. Och Science Capital handlar ju om just det här, vad finns runt omkring? Tittar du på vetenskapsprogram eller läser du Expressens long reads och så vidare? Och jag är helt övertygad om att det intresset, det har alltid funnits och fortsätter att finnas, för det är ju en del i att vara människa, att man vill komma vidare, att man vill lära sig mer, att man vill utvecklas. Är det din bild, Ida? Nej, men jag tänkte bara att jag skulle också säga att det här med forskningens förtroende och så, de som kommer längst ner på den där barometern är alltid humanisterna. Ja, man har mindre förtroende för humanistisk forskning än medicinsk forskning. Nej, precis. Och exakt. Och vilka är det som är vetenskapsjournalister? Alltså det är ju den naturvetenskapliga forskningen som man förmedlar eller kommunicerar. Finns det ju inte någon humanistisk vetenskapsjournalist. Mycket samhällsvetenskaplig journalistik om samhällsvetenskap. Visst, men är det liksom, ska du illustrera en bild av forskning så har du en labbperson där. Medans alltså humaniora då förknippas med kultursidor och med det här tillrättalagda berättandet snarare än forskningsprocessen, samtidigt som naturvetenskap inte ses som allmänbildning. Så där är det ju verkligen två världar som borde liksom integreras mer, tycker jag. För att det har liksom konstigt att det ena ska vara vetenskap och det andra kultur. Linda? Ja, jag håller med. Jag slår av radion varje gång som det är Vetenskapsradions signatur. Jag blir så förbannad. Det är bara naturvetenskap. Varför heter det inte Naturvetenskapsradion? Varför heter det Vetenskapsradion? Alltså det diskvalificerar ju alla oss andra. Sen kommer ju Ni håller inte på. Senare på dagen. Precis, men det heter inte vetenskap. Det är så typiskt, va? Och det är det du säger också, Ida. Men i alla fall, alltså, och dessutom... jag ska inte gå in på det, tror jag. Men visst, jag håller med. Alltså, så det är klart att som forskare alltså folk blir ibland lite paffa när man kan säga så men jag är så här doktor i konstvetenskap, jag är docent i konstvetenskap och så det blir liksom kortslutning då. Ja, för vad gör du på jobbet? Och jag tolkar bilder. Va? Liksom. Men jag tror att för många i allmänheten vet att det krävs utbildning och färdighet för att kunna bli den här forskaren som tar fram ett vaccin. Det är inte jag som går in och gör det imorgon. Här finns det någon slags stege som jag ska utbildas igenom först. Medan för humaniora, om man då på Twitter eller vilka sammanhang som helst, då, vilka är forskare med citationstecken runt? Ja, det är genusvetenskap, för det vet man ju, det är bara trams. Och det skulle vem som helst kunna bara hitta på. Om man skickar in någon sån som kvasivetenskaplig artikel så blir den godkänd, det vet ju alla. Så att det är ju också, där i finns det också någon märklighet. Och där tror jag det här med, som ni pratade i första panelen, det här med processen, den vetenskapliga processen, att det hade varit intressant. Ta ett sånt program som Fröken Frimans tid eller vad den hette, där programledaren gick in i ett arkiv med handskar på, tog fram en bok och hittade alla dessa kvinnor som var rösträtts... Hjälp! Du får inte trilla ner. Det är jätteroligt. Precis som att det bara är att gå in på ett arkiv så finns forskningen där. Att man liksom ger inte cred åt forskningen, man bara tar för sig. Nej, precis, och vi har ju också en utbildning och som vi är dessutom fruktansvärt duktiga på att läsa texter och tolka texter. Något som behövs. Viktor? Ja, men alltså... Det svenska genusvetare utsätts för är fruktansvärt i många fall. Det är på riktigt hot som existerar där. Och så är det. Och det där måste man vara vaksam mot och liksom sätta upp skydd kring på ett sätt som kanske inte har gjorts hittills. Men någonting som har hänt i och med den nya offentligheten och som
möjligen också en funktion av liksom högre utbildningsexpansion är att forskare kan inte längre falla tillbaka in i den auktoritet som man lite tycker sig ha rätt till på grund av ett arv. För den är utplånad. Den finns inte riktigt på samma sätt längre. Alltså forskning tror jag måste börja vänja sig vid att bli ifrågasatt på ett helt annat sätt än vad som var fallet under hela 1900-talet egentligen. För att det är så många andra som har tillgång till plattformar där forskningen kan ifrågasättas. Jag tycker att man har svarat på det här på ett ganska strategiskt dåligt sätt. Man har blivit förbannad över att man ens ifrågasätts. Alltså att vi har kallat det faktaresistens och postsanning och allt annat. Det vill säga smetat ett slags etikett på den här kritiken och nästan stött ut den, eller försökt stöta ut den. Vilket bara haft effekten att de har stärkt i sina övertygelser om att forskarna gör något dumt. Istället för att hitta strategier som klarar av att bemöta de här tankarna och argumentera med dem. Vilket jag tror hade varit en mycket mer produktiv och framkomlig väg istället för att skapa två stammar. De som tror på forskning och de som inte tror på forskning. Det har skapat en konflikt i det offentliga som naturligtvis de som misstror forskningen har större skuld till. Men forskarna är inte utan skuld skulle jag vilja säga. Och där hoppas jag på en förändring de kommande 10 åren. Peter Perkin, hur tänker du om det? Liksom synen på kunskap eller hur forskarna bemöter, vad ska vi kalla det? Är kritiken utifrån eller det kan vara konspirationsteori eller det kan bara vara allmän kritik? Alltså jag håller med om att forskarna behöver bli bättre på att bemöta den typ av motstånd och ifrågasättande som vi får. Men jag tycker också att det har tagits stora steg i rätt riktning. Forskare som Steven Lewandowski som formulerar ges på handledning hur man ska bemöta klimatskeptiker och vaccinskeptiker och sådant med effektiva argument. Hur man ska bemöta svepande ifrågasättanden. Så det är bra. Och personer som till exempel min kollega Åsa Wikfors som ger ut en bok där hon förklarar på ett väldigt skickligt och pedagogiskt sätt vad grundläggande kunskapsteori är för någonting. Och därmed visar att den här relativistiska kunskapssynen som har varit vanlig inom stora delar av samhället inte alls har något klassiskt stöd för sig. Så att, dessutom vill jag säga det att jag tror att hur mycket det gäller för akademin i stort, jag tror att det gäller i ganska hög grad och jag vill säga att jag är stolt över mitt eget ämne där många har tagit den här nya tiden med utmaningen mot demokratin, med populism, konspirationsteorier och annat på stort allvar och ägnat sig åt både när det gäller offentlig aktivitet men också i forskning att bemöta det och studera det. Så det har varit väldigt bra tycker jag. Linda? Jo, men jag vill knyta an till det därför att jag vill inte låta dyster som jag kanske gjorde tidigare. För det finns ju det här, liksom, menar jag, lägre rädslan för att erkänna att man inte någonting vet varken om Platon eller konsthistoria eller sådär. Men samtidigt så är det klart att jag ser ju alltså ett stort behov av det här med att begripa en bild eller begripa ett visuellt uttryck. Jag menar, vi ser ju fler bilder idag än vad människan någonsin har gjort förut. Jag vet inte, jag har förmodligen sett 3000 bilder sedan jag vaknade idag. Det är helt absurt. Bara för några 100 år sedan kanske människor såg en bild på söndagar när de var i kyrkan och såg liksom en altartavla. Va? Men, så därför så har vi ett mycket större behov av att kunna tolka bilder och begripa dem. Vad symboliserar det där? Vad signalerar den där färgen eller den där gesten eller det där uttrycket? Och där måste jag ju säga att där kan man känna att det finns ett jättebehov och folk blir så glada om man gör en bildtolkning av en skulptur av Zlatan eller ett porträtt av Barbara Bergström.
alltså Engelska skolan, Barbara Bergström och så. Va? Och då kan jag liksom applicera mina kunskaper om hur man tolkar renässansmåleri eller någonting annat fast i en helt annan kontext. Och det måste jag säga, det är klart att det blir väldigt läst och väldigt populärt. Så visst är det uppskattat på det sättet. Det är klart att det är. Ja, och du får väldigt genomslag när du skriver till exempel i Sydsvenskan om Zlatans näsa eller sådana saker. Ja, folk säger det. Ja. Ja. Och det var intressant det som du sa tidigare, Linda, om dina 2 olika hattar. Och jag tänker på både dig och Viktor. Du har i och för sig bara en hatt nu, Viktor, men du kommer ju från forskningen, från litteraturvetenskapen. Och nu befinner du dig då på en stor redaktion som chef för en kulturredaktion. Hur tänker du kring de 2 olika rollerna? Gör du samma sak fast vid olika skrivbord bara, eller? Nej, det skulle jag inte säga. Alltså, forskare är inte en identitet jag har. Forskare tänker jag är en aktivitet, någonting man pysslar med. Och slutar man forska, slutar man vara forskare. Däremot är jag ju doktor i litteraturvetenskap och jag har liksom ägnat ganska många år åt att studera och lära mig ett ämne och veta hur humanistisk forskning bedrivs och hur humanistisk forskning bedöms. Det är naturligtvis färdigheter som är en enorm fördel när man sitter och är redaktör för väsentlig information eller väsentlig kunskap och väljer om de ska publiceras eller inte. Men jag skulle nog betrakta det som ganska skilda yrken ändå. Jag kommer knappt ihåg hur det var att doktorera. Det är väldigt annorlunda. Alltså, börjar på en text imorgon, kanske den är publicerad nästa morgon. Och så tänker jag på något nytt nästa vecka och så går man vidare. Det är 2 olika temporaliteter. Men om vi talar om synen på akademiker och forskare, ger det dig, vilken tyngd, vilken betydelse har det för dig idag att du är forskare i grunden när du sitter på en tidning? Ja, men ska jag vara väldigt krass och cynisk. Ja, vad det? Så tror jag att den här titeln betyder mer för andra än den betyder för mig. Alltså det ger mig legitimitet och auktoritet när jag uttalar mig om grejer som jag inte nödvändigtvis förtjänar. Så är det ju för alla som har disputerat. Eller hur? Men vad den betyder för mig är ju en trygghet i vissa frågor. En djupt upplevd känsla av att bottna i kunskap. Och veta hur jag liksom griper en fråga an, hur jag formulerar ett väsentligt problem. Och hur jag gör efterforskningar på ett vederhäftigt sätt och ser till att nå svar som är både relevanta och sanna. Och det här är kunskaper som jag har stor nytta av, som alla människor skulle ha stor nytta av i sin yrkesutövning, tror jag. Så jag skojade lite om det första, även om jag tycker att det borde sägas oftare. Men är du en udda fågel, eller hur vanligt är det i liksom mediebranschen och liksom det humanistiska samhället med någon som har disputerat och som sen hamnar på en helt annan position? Så. Men jag tror det är lite vanligare än man tror. Ja, det är ganska vanligt. Faktiskt. Speciellt littvetare. Ja, just det. Vi har tagit över Sverige. Vi är inte alls bittra. Svenska Dagbladet har också en disputerad litteraturvetare. Aftonbladet har en disputerad litteraturvetare. Björn Wiman är också disputerad. Nej, Björn Wiman är inte disputerad. Men det ska vi vara noga med. Ja, just det. Ja. Det finns många disputerade vetenskapsjournalister. Ja. Jag skulle vilja svara på det, Viktor, för visst står det inte sådär när du skriver att du är doktor i litteraturvetenskap och litteraturkritiker? Min chef la till det någon gång. Han tyckte att det var relevant, men jag har alltid varit motståndare till att skriva ut det. Ja, för det ser man väldigt sällan, men det är klart, om du är frilans, för det står inte när jag skriver heller, men jag är inte heller så intresserad av titlar. Men jag tänker att för de som är frilansare för en kulturredaktion så betyder det enormt mycket om det är en forskare som är redaktör. Det måste jag säga. Alltså för förtroendet och tilliten och att man känner så. Det är min erfarenhet. Jag har jobbat för många olika redaktörer. Så. Men vi pratade tidigare om det här med liksom vägar ut och in ur akademin. Och du kan ju röra dig där lite. Du finns ju i akademin på den tjänsten du har, men du har också liksom nästan lika mycket tid eller ännu mer tid att skriva som journalist. Skulle det finnas fler möjligheter för människor att röra sig mellan de här 2 världarna, tycker du, Linda? Ja, absolut. Alltså, man måste klara av att ha en enskild firma då. Det är inte så svårt om man har en revisor. Men för mig är det extremt fruktbart. Jag tycker det är så himla givande. Alltså de här långa tankarna som jag tvingas tänka i forskningsprojekt.
de har jag sån nytta av när jag skriver såna här snabba grejer från dag till dag. Och å andra sidan, när jag tvingas att skriva så där snabbt, se en utställning, tänka i 2 timmar och sen så lämna. Det befruktar liksom de långa tankarna som jag håller på med i forskningen. Alltså jag formulerar mig bättre och effektivare i forskningen, menar jag, tack vare det. Och plus att jag kan skriva kritik snabbt eftersom jag har tänkt vissa tankar redan. Så de är inte så långt bort, men också för att jag är säker, tror jag, på ett annat sätt. Alltså det är förankrat i forskningen, det som jag säger lite kvickt och snabbt. Så. Men det är ju också mycket bredare än så. Alltså vi pratade tidigare, jag gillar inte ordet tredje uppgiften, det är ju samverkansuppgiften som lärosäten och enskilda forskare ska ägna sig åt. Och där är det jätteviktigt att man på olika sätt samverkar med andra delar av samhället. Det är klart att det befruktar det man gör på lärosätet, att man också är ute kanske och föreläser eller medverkar i projekt, att man tillbringar tid utanför akademin, att man kanske jobbar på ett företag och kommer tillbaka. Allt det här när man upplever olika saker befruktar ju naturligtvis ens verksamhet. Det kan ju handla om vilka vetenskapsområden som helst. Och där tänker jag att det inte finns lika stora möjligheter som det borde finnas att vara en sån här gränsgångare. Nej, för det beskrivs ju i undersökningar på undersökningar att de flesta forskare tycker att den möjligheten finns inte. Den är jättesvår. Den här samverkansuppgiften eller tredje uppgiften. Men man kan ju drömma, man kan ju önska sig det, men det är ju inte så i verkligheten. Nej, och där är det ju liksom, grunden är ju egentligen money talks. Alltså, det finns inte liksom de ekonomiska förutsättningarna, det är ingenting som är särskilt meriterande när man söker pengar hos forskningsfinansiärer, som vi hörde tidigare att man måste ägna sig åt, att man har en ganska osäker tillvaro, åtminstone som ung forskare innan man har etablerat sig. Om det då inte efterfrågas att man är ute och samverkar och kommunicerar på olika sätt, ja, men det är klart att man drar slutsatsen att då är det viktigare att publicera sig i de här smala vetenskapliga publikationerna, så jag får min tjänst till slut. Money talks. Jag egentligen kommenterar samma sak som du sen sa när du sa det här med att tredje uppgiften är inte någonting som det bör heta, det är samverkan, och därmed ska det då ingå i det man ändå gör. Och jag, för min del så är den här skiljelinjen mellan forskning och skrivet offentligt helt 2 olika saker, eftersom jag skriver forskning på engelska förlag, och då har jag inte ens med det svenska sättet att, alltså de svenska orden eller begreppen när jag ska göra om det till något annat. Så det blir helt olika verksamheter, vilket är väldigt spännande och väldigt intressant, och jag gillar det skarpt. Men det är klart att det tar tid. Jag har mina kollegor i England som skriver böcker som lämpar sig för både allmänheten och för forskarsamhället i en och samma bok. Det kan inte jag göra. Och det beror delvis på att det inte finns någon kommunitet för antikhistoriker och för antikvetenskap i Sverige. För skulle jag börja skriva upp mitt material som jag har, som jag bygger på, då kommer det latinska inskrifter med liksom lakunor eller sånt. Det går inte, det går inte, omöjligt. Och då undrar man med den här uppgiften som då har valsat runt sedan 1977 när den skrevs in i högskolelagen, och sen med då var 20:e år säger nej, vi ska inte sprida kunskap, vi ska samverka. Och vem ska du samverka med? Ja, och så går det runt liksom på alla instanser och säger nej, men samverka är väl ändå ett litet mesigt. Och så, så kommer det in i högskolelagen, ingenting händer. Och nu ska det inte ens vara tredje uppgiften, så den ska inte synas. Vi har ingen tid för det, vi får inga pengar för det, det uppmärksammas inte. Ut med liksom lite extra tjänster, att man kan få söka lite extra tid för det om man har visat sig duktig på det. Anordna lite universitetet skulle tävla om att ha priser i samverkan. Så att det blir någonting att se upp till, så att de unga som går i forskarutbildningen tänker wow, vad coolt, det här ska jag göra. Några lärosäten har det, samverkanspriser. Heja! Umeå till exempel. Ja, vad bra. Okej, Viktor. Men är det så lågt prioriterat? Jag menar, den mest kända humanisten i Sverige de sista 20-30 åren är väl Karin Johannisson. Som skriver böcker för en bred publik och regelbundet publicerar sig i Dagens Nyheter. Jag är inte säker på att det i praktiken är så lågt prioriterat. Däremot tror jag att man ägnar ganska mycket onödig tid till att bråka om det ska heta samverkan eller tredje uppgiften. Jag tror det är mycket sånt som står i vägen för att akademiker ska ha tid att medverka i offentligheten. Alltså det finns en enorm byråkratisk process bara man ska få in en bok på litteraturlistan om 5 år. Och det är ett enormt problem, för att när vi pratar om den här kampen om kunskap, jag pratade om det förut när jag var här i Lund, alltså det finns en funktion som särskilt
gäller humanister. Att de har ibland bristande förtroende bland allmänheten. Det var vad det här visade, inte minst. Men någonting man kan göra, och någonting som jag tycker att universiteten borde uppmuntra i större utsträckning, i synnerhet professorer, det är att lämna sitt specialområde och tänka att man är generalist. Och sen gå ut i offentligheten som generalist, för att humaniora får sin legitimitet när den statueras offentligt. Det var vad Karin Johannesson gjorde för idéhistoria under enormt många år och gjorde det till ett väldigt populärt och stort ämne som folk var intresserade av. Och det här är enormt viktigt. Där är ju många väldigt rädda för att gå utanför sitt säkra fält. Man kan få kritik och man slirar lite, kliver lite. Kritik överlever man. Det är bara att lära sig ta. Men det handlar ju om förtroende också. Och jag håller med dig mycket det du säger. Hon skrev på svenska. Hon kunde just använda samma böcker forskningsmässigt. Bli meriterad på samma böcker som hon också blir känd på. Det är liksom en slags värld. Men sen det här med generalister, det tycker jag är jätteintressant. För att vad är då en akademiker i förhållande till exempel en public intellectual som vi liksom inte ens har ett ord för? För att är det då så att man ska börja bredda sig i det man skriver om och inte bara skriva om Ciceros tal? Det är ju jätteintressant. Ja, men inte bara. Så fort man börjar liksom bli den här public intellectual så tar man ju fler anspråk. Och då är också risken att bli kritiserad. Kritik är inte fel i sig, men man vill ju ha sitt förtroende i allmänheten kvar. Sen är det en annan gräns och det är den mot aktivism. Som ju också har blivit mer och mer viktig och intressant också, eftersom det är någonting som många forskare får kritik för. Och ibland är det relevant att vara aktivist. Och ibland kanske man vill ligga lite lägre med det för att ha kvar förtroendet för att kunna pumpa in ett annat budskap som är viktigt. Så det är liksom, det svajar lite ändå i den där. Det må vara hänt att vi inte har något riktigt bra ord för public intellectuals, men hela Johan Östlings bok handlar ju ändå om humanister i offentligheten. Publika intellektuella, ska vi kalla det så? Det låter inte så kul. Peter? Ja, alltså när det gäller den här samverkansuppgiften, då, den tredje uppgiften, så är det ju någonting som vi inom akademin är ålagda att utföra, samtidigt som vi inte får någon tid för det. Vi har, just nu har jag sett en process hos oss där man ska titta på vad det är för regler som styr detta, och det är då ett villkorsavtal mellan facket och personalavdelningen i princip. Och där står det att i undantagsfall kan någon som spenderar väldigt mycket tid på samverkan få några timmar avsatta. Annars ska man ta det från sin forskningstid eller bara ägna de här månskenstimmarna som du gör åt det. Nej, men visst, och det står ju i högskolelagen, men bara det. Men tid avsätts inte som det borde. Nej, precis. Nej. Jag vill men hinner inte. Nej, exakt. Som rapporten har sagt. Ja. Och apropå det så tycker jag att universitetet borde ta på sig en fjärde uppgift. Nämligen? Skolan. För att är det någonstans som nästa generation ska lära sig det här med fakta, kunskap och källkritik, så är det väl där. Och där borde vi sätta in vårt. Att finnas med i gymnasieskolan eller ännu tidigare? Ja, att upparbeta band till att sprida kunskap, att komma dit och prata om vad forskning är, att lära ungarna någonting. Och det är väl en del av samverkansuppgiften? Jag tycker det borde ha en egen klausul. Jag hör bara 20 möten till som tar tid från er tid att samverka. Men någon annan kan... Eller 200 möten. Ja. Jag ska säga att det där finns ju forskningsnätet Skåne till exempel, som skickar ut akademiker och forskare till gymnasieskolorna och har gjort det i flera år. Linda, du vill säga någonting till sist? Det var så himla kul att lyfta fram Karin Johannesson, Viktor. Jag hoppas verkligen att hon är den mest kända. Men jag tänker också på Peter Englund eller Sara Danius, alltså, som också är rätt så goda medtävlare till Karin. Men som jag också skrev ofta och, utifrån sina, eller gör fortfarande i Peter Englunds fall. Men han är ju kul, för han var ju liksom journalist, anställd som reporter på DN och rapporterade från kriget i före detta Jugoslavien och sådär. Och samtidigt som han ju då upprätthöll sin position som historiker och populärhistoriker. Så det är ju skickligt. Absolut, men då är ju det, alltså, då är det ju personer som verkar på den svenska arenan.
Jag tror du har svårt att hitta en person som har en väldigt hög ställning internationellt och samtidigt skriver publikt på svenska. Det är liksom där problemet börjar. Ja, jag håller med. Det är intressant. Och här har vi i alla fall Linda Fagerström och vi har Viktor Malm som rör sig mellan vetenskapen. Jag skulle säga att jag har flytt. Jag har flytt. Men ha det så fint på din nya roll. Välkommen tillbaka till akademin så småningom om du skulle vilja. Första dagen du skulle haft en sån här ny på jobbet-skylt. Ja, det hade varit fint. Kulturchef. Så avslutar vi den här diskussionen om kampen om kunskapen. Jag är fortfarande lite osäker på om den pågår eller hur den ser ut. Men vi är väl förvirrade på en lite högre nivå i alla fall. Stort tack Cissi Askvall, Viktor Malm, Linda Fagerström, Peter Pagin och Ida Östenberg. En applåd till dessa. Allra som sist skulle jag vilja be Jimmy Kristensson, vår vicerektor här på universitetet, att någon reflektion kring detta. Känner du dig smartare nu? Ja, det gör jag nog. Kanske om någon dag eller så när jag har tänkt på allt som har sagts. Det är väldigt svårt att säga några avslutande ord som sammanfattas. Det ska jag inte göra. Utan jag ska nog egentligen säga att jag tycker det har varit helt fantastiskt. Superbra. Och absolut någonting som ger mer smak, mer sånt här. Och det ska jag nog försöka jobba för att vi faktiskt får till. Så jag skulle egentligen bara vilja säga tack till alla panelister, alla ni som har kommit till Lund och velat hänga med oss idag. Tack till Lars för att du modererar så bra. Till publiken för att ni har kommit hit. Och till ni som har arrangerat och inte minst till Anna Jonsson. Helt fantastiskt, så bra. Tack. Och då stort tack till er också som har följt oss via skärmar, via tv, via universitetets webb. Nu kan ni stänga av, ni som har kollat där. Och ni som sitter här får antingen komma fram och prata med de som har pratat under dagen. Här kan man hänga och mingla en god stund. Man kan sno en bok också, utav de som har böcker i sina påsar. Så, tack så mycket.